Ja, kära vänner. Händelserikedomen går inte av för hacker, det kan man inte säga. Världen står i brand, mer eller mindre. Det handlar om det moderna kriget. Det handlar om informationshantering. Det handlar om ekonomi. Och en liten, liten del om kinetisk militär verksamhet. Det händer grejer. Det är en dramatik av karljäriska proportioner. Så är det. Vi skriver den 10 januari. Ja. 2021. Och det är en ny vecka. Nya veckor på läge att börja. Som alla andra veckor. Ja. Det är dags för ett måndagsmys. Ja. Mycket är det som står för ögonen. Så är det bara. Mycket håller på att ske. Och det är ni som utgör förändringen. Det ni gör, det är vad som utgör förändringen. Det är er utveckling som styr det här. Det är er utveckling som ska rädda den här situationen till någonting bättre. Någonting långsiktigt hållbart för framtiden. För våra efterkommande och oss själva. Ja, så enkelt är det. Ni ska ha det största av tack. Det allra, allra största av tack. Ni är helt avgörande i det här. Så är det bara. Och ni är jordens bästa internetpublik. Så är det. De här sakerna börjar ni märka själva nu. Vi får lite småkvitton här var. Helt enkelt. Ja, och ett stort tack för att ni skänker går och bidrag på Swish och Patreon. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och ja, som ni märker, det händer massor helt enkelt. Och återigen, vi är i krig. Vi är i krig. Men den största delen är vad den är. Den handlar om informationshantering. Den handlar inte minst om kontrollen över internet. Det är hela saken i princip. Hela saken. Fantastiskt att vi sitter här i kärnan och har så att säga facit i hand. Det är ju så mycket lättare då än för andra, så är det ju också. Och ja, vad finns att säga egentligen om vår situation? Hur länge har det hållit på? Ja, vi vet ju att man tog ner flaggan en gång på det där röda lilla slottet på Kastellholmen. Flaggan gick inte att hissa ändå. Sen gick den att hissa igen. Konstigt. Är det verkligen meningen att de ska bete sig så här imbecilt på våra politiker? Eller handlar det om att skapa optik, att människor ska förstå att det här är inte rimligt? Handlar det här om ett folkbildningsprojekt? Handlar det om att göra människor medvetna? Eller medvetet medvetna? Snarare. Ja, det kan vara så. Det kan vara så helt enkelt. Och det kan inte vara på något annat sätt. Ja, vad ska vi börja med? Att vi kan betala lite. TV4 så frågar Folkhälsomyndigheten. Och skriver att de nya restriktionerna gäller från den 12 januari. Och statsministern säger att de gäller från den 14. Och vad är det som gäller i de här sammanhangen? Otroligt viktiga saker. Det handlar om samhällsekonomin. Det handlar om människors psykosociala välmåga. Och de kan inte ens enas om samma datum. Det är fantastiskt. Vi har justerat i tid men inte i mitt manus, säger statsminister Magdalena Andersson. Är det här rimligt? Är det det? Är det på den jävla nivån egentligen det här ska hållas? Det är nästan frågan om, va? Det är nästan frågan om hur är det där egentligen? Det här med de amerikanska domarna i högsta domstolen. Är det trovärdigt att de säger att det har dött si och så många? Varav en hävdar då, helt konstigt, att det var mer än den dubbla amerikanska befolkningen som hade dött i covid. Hur är det där egentligen?
Har man dött av eller med? Vi har tjatat om det i evigheter. Vi lägger inte de stora virologiska aspekterna på det här. Det är meningslöst. Det här är någonting annat. Det här är ett opinionsbildningsstunt, men det har ni förstått redan. Det går ut på att exponera vad det här är för någonting. Det går ut på att exponera de bakomliggande krafter som finns i det här. Och i det moderna kriget så finns det den här delen alltså. Informationshanteringen. Den blir lite för stark alltså. Ja, ekonomin är inte så pjåkig heller. Och duger inte det så finns den kinesiska militära verksamheten att ta till. Men den förutsätter ju ändå att man med sig den här informationshanteringen. Annars är det meningslöst. Det kommer inte bli på något vis så att det kommer några jävla dårar som åker runt och pysslar med invasionsföretag utan att befolkningsmässigt stöd hemifrån. Det kommer inte att hända. Så det här kriget förs alltså mot den egna befolkningen först och främst. Så är det alltid och så har det alltid varit. Din egna befolkning måste ju stå bakom de reguljära förbandens insatser i olika sammanhang. Det gäller alltså att klä de här insatserna i någon form av politisk kosmetika som folk faktiskt kan acceptera och ta till sig och tro att det här är nog för det större goda för fler människor. Faktiskt. Och ja, möjligen. Så är det som ska exponeras, att det är faktiskt så man har hållit på i en evighet. Och det har aldrig varit frågan om någonting annat egentligen. Faktiskt. Det kan ju vara värt att fundera lite på. Kan man tycka. Jaha. Och ja, Andersson uppgav fel datum alltså, skriver man då i Aftonbladet. Och frågan är väl någonstans om, varför gör man så då? Ger det ett mer seriöst intryck av politikerna när man skriver så? Eller hur är det där? Det är konstigt. Eller inte så konstigt kanske. Kanske rent av en naturlig förklaring i den delen på det. Ja, vidare så ser ju faktiskt Peter Hultqvist lite sliten ut i Aftonbladet också. Eller i alla möjliga sammanhang skulle man kunna säga. Och det visar sig att regeringens samarbete med Kina avbröts när ministrarna fängslades, och ett antal, eller två stycken då, energiministrar som har varit i farten i det här. Och då kommer den här frågan tillbaka igen då. Har den djupa staten något inflytande i Kina? Det har de förmodligen fortfarande också, ja. Och har de haft det? Ja, de har haft det betydligt större. Därför har du kunnat hålla på så länge som du har gjort också. Mm. De här korruptionsbekämpningarna, de här energiministrarna, de åker dit för korruption och tagit mutor påstås det då i 100 miljoner dollar klassen och såna här grejer. Mm. Hur är det här egentligen? Hur kan det gå till så där? Har hela den här kommunistdiktaturen varit en infiltrerad historia som i själva verket har varit kontrollerad av några externa, enskilda vinstmaximeringsintressen som främst har syftet till att gynna sig själva på alla andras bekostnad? Kan det vara så? Finns det svenska inslag i Kina i de här sammanhangen, i företagssammanhang? Inget alls. Lite, kanske. Möjligen. De här techbolagen, vad är de registrerade någonstans? Nasdaq. Vem är det som äger och kontrollerar Nasdaq? Vem är det egentligen? Ägande och kontroll. Det är inte samma sak. Men ibland är det till och med så öppet så går att se. Faktiskt. Ja. Kan man ju tänka på i målvaktstider och så vidare. Men viss, så att säga, man kan inte vara hur utanför som helst och ändå spela med. Va? Det går inte. Man måste vara med så lite som möjligt. För att inte väcka uppmärksamhet. Så är det också. Att verka utan att synas. Jaha, och vi har ju skojat till det lite grann om det här med hur man ska, så att säga, få till pedagogiken. Hur ska man göra de pedagogiska exempel som krävs i de här sammanhangen? Egentligen alltså, hur går det till? Vi har ju skojat om det här med diesel. Vi tyckte ju någonstans där på
på 14 spänn eller så där, tyckte vi att det här är ju lite jönsigt. Alltså det här kan ju, det kan liksom aldrig gå klart på det viset. Så de kommer ju reagera där när det här dieselpriset är kanske på, ja, 17 spänn eller så där. Ja, men eller hur? Så vart det ju. Precis så vart det ju. Alltså, Moras män reste sig runt stenen där nere och sen tågade de mot Stockholm. Eller nej, det var inte så, nej. Det var ju inte så det blev. Nej. Och det är väl en nackdel i det här när man samtidigt ska avslöja då kanske människor med någon, så att säga, moraliskt mest tvivelaktiga sidorna i kanske människans historia rent utav. Det vet vi inte, men någonting ditåt i alla fall. Och samtidigt då i grund och botten kanske vill tro gott om människor, så är det lite grann av en, ja, paradox då. Man kan liksom inte bete sig så illa, tycker man ju gärna inuti då, men det finns ju inga riktiga spärrar sådär alltså. Det är något jävulst trasigt moralfilosofiskt sett alltså i en del människor. Det är bara så alltså. Och sitta och kackla om att det här är det större goda och det är det här vi lever på, samhället och den här fina, fina företagsamheten som, ja, återigen visar sitt fula tryne och så vidare i det här. Ja, det är vad det är alltså. Och ja, det finns så mycket som kommer med det där idag, så det är, vi har att ta i helt enkelt, och vi har en bra väg att vandra också. Och vi känner igen mönstren, vi vet vilka operatörer som är i faggorna hela tiden, och hur vi än lyckas vända på stenar, så nog fan finns det en sten till under att vända på hela tiden. Det går hur djupt som helst. Den svenska folksjälen, ja, självbildsrevision har vi ju tjatat om länge, länge, länge. Men frågan börjar snart bli alltså. Är det något att spara på åt eftervärlden det här alltså? Den socialpsykologiska kultur som har fostrat människan av idag, vilket har lett oss hit dit vi nu är. Ja, en sak är säker. Det ska inte rivas några monument. Inte en chans i hela helvetet. Det ska inte förstöras en symbol. De måste bevaras, de företeelserna. Vi måste skapa, så att säga, små monument för intellektuell avhållsamhet från det här övermodet som den svenska befolkningen tycks präglas av nu. Det duger inte längre. Det duger inte, omvärlden har inte råd där. Och vi har ju sagt i åratal då att det här kommer rulla in här i det här landet, och det kommer att göra också. Och vi har också sagt att då måste vi stå förberedda och visa att vi har faktiskt i någon mån, i den möjligaste mån vi har kunnat uppbringa alltså, så har vi verkat för att den här befolkningen faktiskt ska inse vilken belägenhet de befinner sig i det här. Det är så också. Vi måste visa omvärlden att vi inte tycker det är okej att det är som det är och att det har blivit som det har blivit. Även om vi har en avgörande del i den skulden, så att säga. Det är alltså inte okej att vara lat och inte orka tänka och därigenom utgöra en belastning för resten av planeten. Det är inte okej. Absolut inte. Jaha, och vad ska vi säga? Det börjar bli skämsigt då att ha drivit med befolkning, så här kan man ju tycka då. Och ett redan rekorddyrt dieselpris höjdes ytterligare på måndagen. En liter diesel kostar nu vid bemannade stationer 20,77, en höjning med 15 öre liter enligt drivmedelskedjornas rekommenderade priser. Alltså som jämförelse kan nämnas att diesel vid samma tidpunkt för ett år sedan kostade, ja, just det, ungefär 14 spänn eller 14,92, så nästan 15 spänn då. Och som sagt, det håller ju på alltså. Det kommer ju inte bli bättre. Det kommer bli värre. Och det här med energin, det är en konstig grej alltså. Kontrollera de här energitillgångarna, det verkar viktigt. Mm. Och Sverige är ingen liten spelare i de här sammanhangen. Nej, gör vi inte. Nej. De länder som har de här stora tillgångarna,
Ja, nu är Ryssland inte något sånt land som de svenska intressena har kunnat fingra på. Även om det för all del inte har saknats några historiska försök i så mått. Och det har man ägnat sig åt väldigt länge det här. Det har så att säga varit ett huvudmål i rätt många sammanhang skulle man kunna säga. Om man vill uttrycka sig lite hovsamt då i det här. Ja, och jag vet inte någonstans egentligen här om man ska vara lite sådär liksom, ja, det är ju nästan lite sjukligt här alltså. Hur kan det bli så här illa så här snabbt? Jag menar, det är ju jättekonstigt faktiskt, och många människor faktiskt förstår ju det här. Men det sitter djupt alltså, det är det här på något vis, det här med Arktis och det här klimatet på något vis, det fostrar en viss typ av människa. Så är det också. Det blir ett visst mindset alltså. Har man slagit mynt av det man tror? Har man glömt den detaljen? Man kan se hur det här internationellt sett då, ja, avarterna grasserar då, till exempel det här med, ja, regnbågsrörelser och färgrevolutioner och hej och hå, va? Det ensas upp till någon form av likform i massa egentligen, där, ja, preferenskartorna ser lite likadana ut, och det är ingenting som gynnar individerna själva på lång sikt, inte alls, utan det bygger helt och fullt på att människor faktiskt inte tänker efter i någon större utsträckning egentligen, utan de låter sig styras av de här primitiva drifterna helt och hållet. Och det är ju lite grann som att pissa på sig när det är jävligt kallt ute alltså. Det är ju varmt för stunden. Det blir något annorlunda situation en stund senare då. Ja, lite förvärrat klimat skulle man kunna säga då. Det här är lite samma lek alltså. Folk köper de här korta kickarna. Och sen. Och det som är lite tragiskt i det här, det är att se, man kan se då hur... Vi brukar ju säga det att vi har ju bara fått så mycket så att inte befolkningen har bestämt sig för att göra någonting åt situationen. Det är ju så mycket hela tiden. Det är inte aldrig mer, det är bara så mycket. Och där är det ju någonstans i det här så att när det blir så här med de här kickarna, de här grejerna blir ju mindre och mindre. Alltså då är man ju, får man ju någonting, då är man ju nöjd med det. Det var ju bättre än ingenting. Det är så man resonerar. Hela tiden. Så på något vis går det att trycka ner den här nivån hela tiden också. Har man glömt det? Nej. Det har man inte glömt. Det har man inte glömt. Det är ju till och med talesätt var bättre förr. Ja, i någon mån var det ju det faktiskt. Ur en del perspektiv var det naturligtvis mycket sämre. Mm. Och därmed inte sagt att det var mycket bättre typ i början på 1800-talet ur just det materiella perspektivet, det var det såklart inte för den breda massan. Nej, det var det inte. Men det är speciellt, och det här är någonting som man har lyckats med konststycket att, precis som vi har sagt i, ja, hur lång, många år som helst, alltså så här att det, man får ju applicera det här till det socialkulturella klimat som råder i den region som man önskar kontrollera, alltså bland annat genom härskare och söndring och så vidare. Det är ju liksom hela tiden det modus operandi man använder sig av. Så. Och nu har vi alltså dieselpriskoman här uppe då. Och det ska folk stå och titta på det här till det kostar 100 kronor liten då. Jaha, och om vi hoppar ut lite, för nu knyter det ihop rätt bra det här med blågult eller Sverige och vad är det här för någonting? Och det verkar ju vara så att vi sitter rätt så hyfsat mitt i alltså på något vis här. Och blågult är ju färgerna på en flagga i Ukraina också, deras lands flagga. Och ja, det här med Ukraina. Och nu flaggas det upp där, det blir liksom på något vis en upptrappning i det här. Och befolkningen har ju inte riktigt koll på om så att man pratar så att det ska bli krig då i det här. Vad är det för något krig som ska bli då i det här? Att Ryssland förmodligen kommer skydda de ryssar som har ryska medborgarskap och så i Ukraina mot ukrainska
reguljära förband, eller om vi ska kalla det för det. Det är ju tveksamt eftersom det kryllar naturligtvis av betalt folk i det där på, vad ska jag säga, med annan arbetsgivare då. Så är det också. Det är legoknäktar, hej vad det går alltså. Mm. Ja, det här är speciellt. Det är speciellt. Och från rysk sida hävdar man ju då att man tycker att de här Genève-samtalen som börjar imorgon då, de kanske främst borde handla om att Ukraina inte ska gå med i NATO. Varför är det så här egentligen? Vad är NATO för konstruktion egentligen? NATOs konstruktion för Atlantpakten alltså. Mm. Och där finns det här Brookings Institute i bakgrunden. Ja. Och det finns Atlantic Council. Och där finns det ständiga medel. Vilka finns det figurer i de här som kanske figurerar i de här bolagssammanhangen? Som utgör kärnan i djupet. Så finns det sådana? Mm, det gör ju det. Ja, vi har ju sagt att det här kommer rinna in i Sverige via Ukraina. Någonstans. Inte nödvändigtvis kanske bara där nu. Det verkar som att USAs befolkning har fått upp ångan lite och börjar förstå att det här med Sverige alltså. Det verkar att vara ett gäng rätt så, ja, som de själva uttrycker, empatilösa människor. Det är inte vårt favoritbegrepp direkt. Det känner ni ju till, det här med att känna och uppleva andra människors känslor än sina egna. Det är ju svårare än man tror alltså. Men för all del, vi lämnar den detaljen där än så länge. Så att säga, vi får hålla oss till den möjliga pedagogiken i det här i alla fall. Och det får vi ta sen helt enkelt. Då ska de få bevisa att de kan det. Då kan man göra så där, riktiga tester för att klargöra att de faktiskt kan eller inte kan det. Så kan vi vara överens om det. Sen behöver vi inte hålla på och tjafsa om det liksom. Eller hur? Det är väl det mest schyssta. Vad som vi måste diskutera lite mer, det är ju det. Hur kommer det sig egentligen att så väldigt många som diskuterar i termer av de här förloppen som vi ser omkring oss i omvärlden faktiskt låter bli att prata om det moderna krigets delar? Nu är ju inte det liksom någon välförborgad statshemlighet eller sådär. Det är det ju inte. Det går ju bara att googla på liksom. Nej, men man har pysslat med den här typen av, ja, informationskrigföring, ja, hur länge som helst alltså. Vad var egentligen fanorna och flaggorna för någonting egentligen? Sprang man runt med dem på slagfälten på det här viset? Alltså var det en symbol för att motståndaren skulle bli skitnödig och ta till harvärjan istället? Var det det man tänkte? Eller hade det något med de egna ledarna att göra där kanske? Hur var det? Om man sett Bröderna Lejonhjärta till exempel. Det var mycket, var det inte det så många flaggor i Törnrosdalen? Var det inte det? Vad var det? Vad skulle det ingjuta för känsla hos befolkningen som var där? För det var väl för deras del ändå. Det var ingen annan som såg dem. Vad var planen med det där, tror jag? Vad var det där egentligen? Det verkar som några snott symbolerna. Mm. Betydelsen av dem. På något vis. Gjort en omvänd betydelse av det där. Vi har fått lära oss att det är väldigt bra i år sedan, men är det det egentligen? Är svenskhet någonting bra i det här tillståndet? Är det det? Eller kanske vi borde satsa lite mer på individens utveckling kanske, så att samhället kan utvecklas. Skulle det kunna vara så? Ja, jag är inte riktigt säker. Eller också är jag jävligt säker. Det är det ena eller andra. Ja, ja. Så. Jaha, och när det gäller Ukraina då, så kan man ju ställa sig frågan om det här håller på att eskalera på det här viset. Och sen så säger vi att det drar till, alltså till yttersta spetsen, alltså nu blir det konflikt liksom. Väpnad, reguljär konflikt. Ja, och det förstår ju alla då liksom, att jaha, och hur fanns den strategiska planeringen ut liksom? Hur ser liksom olika omfalls... Ska då, om nu, vi säger så här att vi säger att Ryssland ger sig in i Lugansk och Donetsk där. Mm. Och vad ska hända då? Exakt. Ska de fortsätta med någon form av markoffensiv då in vidare i Ukraina? Eller hur fan är det tänkt liksom? Eller ska de plocka ur de här människorna? Eller vad är själva planen? På lång sikt alltså.
Å andra sidan, vad är då planen från, om vi då kallar den för de allierade eller Atlantpakten, vad är det för något? Är det då att slå ut en markoffensiv in i rysk territorium med underhållslinjer och förbekämpningar och bla bla bla? Vad är det här för något egentligen? Hur kan det se ut rent strategiskt och operativt? Vad kan det bli av det här? Hur får man ens ihop en strategisk planläggning värd namnet för det här? Vilka case målar man upp helt enkelt? Vilka omfall? Det måste ju faktiskt någon ha tänkt på. För det är ju inte så att det är Hultqvist och de här människorna som sitter och gör de planeringarna. Det är ju inte det. Det finns ju faktiskt militära strateger som håller på med den typen av administration. Har de missat det här eller? De har varit på semester. Ja, eller något. Men man kan ju undra lite faktiskt. Jaha, och vidare då säger då den här, vad ska vi säga, kalla honom för? Ryske presidenten kanske, jag vet inte. Men i alla fall då så, man säger så här, Vladimir Putin varnar måndag för att det som började som fredliga protester och högre graspriser i Kazakstan snabbt eskalerar till våldsamma upplopp och terrordåd. Det är inte bara första och det skulle inte vara sista försöket att blanda sig i regionen från utlandet. Det är liksom lite samma tema där alltså. Och det finns ju mer gemensamma nämnare i det här naturligtvis. Man kan ju säga att Joe Biden är ju en liten gemensam nämnare i så mått att när det gäller Burisma till exempel eller Uranium One-affären i USA och så vidare i det här, eller för all del också kan man väl säga när det gäller Ukrainas kärnkraft finns det en del västerländska intressen inblandade också. Och så finns det en hel del telefoner både i Kazakstan och Ukraina. Kan det ha någon betydelse i en situation där informationshantering, alltså internetinfrastrukturen, spelar en rätt stor? Kan det betyda någonting överhuvudtaget? All den här avlyssning som har varit i olika sammanhang. Den förutsätter internet. Är det där? Numera. Kan det vara någonting viktigt då alltså? Skulle kunna vara helt avgörande för informationshanteringsbiten i det moderna kriget kanske? Eller spelar det ingen roll? Ja, man sa ju det från Mike Pompeos sida, amerikanska administrationen under Donald Trump, sa man ju att det här var bolaget Ericsson alltså, som var ett nationellt säkerhetsintresse för USA. Och man fick absolut inte få in Huawei i det här, för då skulle det bli katastrof. Och vi har väl sagt, tror jag, någon gång nämnt det här, det ska nog inte helt uteslutas faktiskt, att Huawei startades av en anledning. Och den anledningen behöver inte nödvändigtvis ha hetat någonting annat än Ericsson i det här. För se vad man vill om de här ministrarna, energiministrarna som har mutats och sen avbröts det här samarbetet när de hade åkt fast då från svensk sida. Då. Det kan man ju säga är lite mer än talande helt enkelt. Snudd på väldigt välbeskrivande skulle man nästan dra det till också, utan att skämmas. Ja, jag vet det fan, alltså det är inte konstigt det där alltså. Det är inte lite lacho. Och hur kommer det sig då att alla de här som håller på nu med ja, det kommer ju någon förklaring då på, nu kommer alla helt plötsligt vakna en dag och så kommer allting vara bra då, eller då kommer alla förstå mycket mer utan något egentligt arbete, någon egen insats i det här, utan då kommer allt bara flyta på då. Ja. Är det möjligt att det blir så? Alltså det ska man ju inte hugga i sten att det inte kan bli så. Alltså. Men det verkar ändå dumt att chansa på att det vore ju för jävla sekt alltså, om man inte gör någonting och bara sitter på arslet och väntar på bättre energi. Liksom. Då verkar det ju tjurigt värre helt enkelt. Får man väl säga. Om det inte blir så alltså.
kanske lite onödigt att inte göra och engagera sig, utan man får nog fan engagera sig lite. Det kan vi nog vara överens om faktiskt. Jaha, och vad ska vi säga om det här då? Att det är klart att den här regnbågshistorien då, att ja, Putin säger ju att när kazakiske presidenten har vänt sig till medlemmarna i organisationen för kollektivt säkerhetsavtal får hjälp då med en oöverträffad utmaning för det säkerhet, integritet och suveränitet. Och det är väl lite av poängen i det här. Det börjar väl som någon sån här larvgrej med gaspriserna och sån här då. Och det går ju att måla igång vad som helst. Är det så att säga en situation där folk är mottagliga för bestickning, muter, korruption och så vidare, ja, då är det ju lättare. Helt klart. Och det är samma modus operandi hela tiden i det här. Mm. Och därmed är det inte sagt att den här kazakiske presidenten är någon stjärna på det viset. Och i och för sig som man har haft val då, ja, för 2014 och sådär. Och det är möjligt att det är bättre, men det är, ja. Nu är det i alla fall så att nu håller någon på och anstiftar hej vad det går i det här. Och vilka det är som ägnar sig den typen av verksamhet, det brukar också vara ganska så klart. Och sen kan ju de vara glada då, för nu blir det förändring, men de kanske inte riktigt har förstått att risken när man gör såna här grejer, alltså såna rent operativa handlingar alltså, när man exekverar dem så utsätter man sig själv eller exponerar sig själv för en ganska stor risk för infiltration. Det är ju självklart att det är så. Givetvis. Och de första som var med i det här, det var naturligtvis de som tänkte på ett annat sätt hela tiden. Och att svenskar är hemma på det, det är precis som de här amerikanerna har upptäckt. Och det är ett säreget folk i de sammanhangen. Det är ränksmidare av rang. Och det där kommer vi få märka eller se inom kort, att det där verkar ju gå hur lång tid bak i tiden som helst. Hur var det ens möjligt att för 1000 år sedan hålla på det där viset? Det var ju fantastiskt konstigt. Hur lyckas man sno och stjäla och hålla på det där viset? Mm. Det har varit ett litet centrum för olika typer av styrda ligabildningar det här. Länge, länge, länge. Helt enkelt. Jaha, på tal om händelserna i Kazakstan betonar den ryska presidenten att Ryssland inte skulle tillåta att situationen skakades på hemmaplan och att scenariot med de så kallade färgrevolutionerna genomförs, och att scenariot med de så kallade färgrevolutionerna, alltså det är någonting man är rätt så säker på var det där kommer ifrån helt enkelt. Och det är alltså inte George Soros som bestämmer någonting i de här sammanhangen. Det är det inte väl. Och ur det perspektivet skulle man väl nästan i det här läget nu alltså, så när vi kommer så här långt alltså, då kan man nästan säga så här. Herr Bydén, alltså Y-fronten då på underlivsporslinet alltså. Ändå. Det där med Pride alltså. Är det någon som kan räkna upp en annan ÖB på planeten? Varför inte? Mm. Som sagt, det här med flaggor, ja, det var som det var på kastellet helt enkelt. En dag gick den inte upp, det var en grind, ja, så var det. Sen gick den upp igen, men då var det för sent. Då var det för sent. Nog kan väl ändå Magdalena kolla lite mer, lite bättre. De borde ha kunnat samköra det där. Folkhälsomyndigheten och ja, statsministerns stab, det borde väl ha kunnat. Ingen korrekturläsning alls innan en sån nationell pressträff. Ja, ja, men det kan vara så. Men det behöver inte vara så i alla fall. Jaha, det är ju lite
ja, så att säga, det är inte små saker det här, utan det här är ju stora saker, och det är inte säkert att det går, ja, att få så mycket större. Men som sagt, nu gäller det för folk att förstå vad det är som händer i det här. Och tänka till, det är inte så enkelt som man ser rakt av. Bara så. Riksbanken vill införa digital e-krona som ett statligt Swish, säger man då, på tal om att Swish är nere eller var nere tidigare, någon, jag vet inte om det är nere fortfarande. Men det här är ju egentligen bara frågan om att rädda bankerna då. Att inför man den e-kronan, då kan man ju fylla på deras hål i balansräkningarna med de pengarna direkt då istället. Ja. Men det hjälper ju inte riktigt på det vis heller. Alltså det, nej, alltså rädda dem från att behöva realisera de här kreditförlusterna som kommer att uppstå annars på grund av skuldmättnaden, som i sin tur beror på att det är enskilt kontrollerade skuld, räntebelastade skulder som utgör allmänna betalningsmedlet. Pengar skapas alltså främst genom att bankerna skapar lån. Det är liksom poängen. Och nu är det för så mycket skulder så det går inte att hantera räntekostnaderna längre. Nu går den en jättestor del av alla pengar som skapas till att betala för föregående skulder och så vidare och så vidare. Man får låna för att betala räntan helt enkelt. Och normalt sett brukar folk kunna räkna ut att det där kommer inte hålla särskilt länge, och det gör inte det här heller. Det här är alltså det valutafinansiella systemet som havererar. Det är liksom en systemkollaps det här handlar om, och den går inte att undvika. Men för att dölja det då från befolkningen så har vi fått lite snuva eller sjukdomar eller dödliga pandemier, vad de väljer att kalla det för i det här. Mm. Det är som sagt som det är. Och ja, men för all del, med några bankräddningar ska de inte äga rum mindre än aktieboken helt enkelt. Det är en bra grej. Kommunism, skriker alla. Ja, men vänta nu. Vänta, den kommunisterna tjatar ni om förut. Hur var det då? Ja, men ni har ju kontrollerat den hela tiden. Vilken jävla kommunism, vad snackar de? Ja, alltså inte Kazakstan. Inte någonstans, kanske inte Kina heller. Varken Kina eller Ryssland alltså. Ja, men fan alltså. Det verkar som att ni ligger bakom, en del ändå alltså. Flitiga små bin. Mm. Men att det har fungerat, det beror ju på att folk inte har brytt sig. Människor har inte engagerat sig. Folk har inte orkat tänka till i det här. Aj, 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 aj. Det kan man inte göra något. Nej, nej. Vänta du så länge så ska du få se att när det här gör någonting åt dig istället. Det är skillnaden. Du kan skita i politiken. Det kan du göra. Det är ett problem bara. Politiken kommer inte skita i dig hur länge som helst. Och nu är vi där. Helst. Där är vi nu. Ja, lite trevligt där. Ja, på tal om underlivsporslinets samröre med Petro Dolashenko, alltså Poroshenko Dolashenko. Ja. Han är ju lite sån vars tillgångar just nu av just nämnda skäl alltså blir frysta av den ukrainska staten där. Och ja, han är ju då åtalad för förräderi och vägrar att dyka upp då. Trots att Moskva taxerades som ett fredsbevarande uppdrag av USA, var USA kritiskt då till utplaceringen av ryska trupper i Kazakstan, och det kan man ju naturligtvis, ja, i teaterns namn då förstå, så måste det vara. Och USAs utrikesminister Antony Blinken kallade situationen beroende och ja, vad ska vi säga, och sa att en lärdom i den senaste historien är när ryssar väl är i ditt hus så är det ibland väldigt svårt att få dem att lämna huset, under en presskonferens med reportrar på fredagen sa han det här. Och upproret har gjort att en redan spänd situation mellan Ryssland och NATO har blivit ännu mer flyktig alltså, och där Ryssland tror att väst har direkt inblandning i situationen i Kazakstan, och möjligen kan man ju säga då när den här liran då säkerhetschefen där, Massimov, ja, blir gripen och frihetsberövad då i det här. Då kan man undra, men det är ett problem samtidigt i det här amerikanska läget då, eller ur det amerikanska perspektivet, det är ju det att Hunter Biden, alltså Joe Bidens son då, finns insyltad i det här med i affärssammanhang då. Och det är ju alltid samma gamla vanliga då, och vad ska vi säga,
Det här var under tiden som Joe Biden var vicepresident under Barack Obama. Och det verkar ju som att det finns en gemensam historia där mellan Ukraina och Kazakstan. I inte bara den delen då alltså. Det är ju lite speciellt får man säga. Lite lätt speciellt får man nästan säga. Ja. Och ja, vad ska vi tycka egentligen? Alltså, nu är det ju rätt klart då, så att säga. Med tanke på den nära koppling mellan Biden, är det inte konstigt varför Hunter Biden alltså, regelbundet träffade med kazakstanska affärsmän kopplade till Massimo då, och försökte att underlätta investeringar för deras pengar i New York, Washington, D.C. och så vidare. Och ett Nevada-gruvföretag då. Och alltid när det finns de här företagen inblandade så det finns ju någon bakom hela tiden i de här sammanhangen. Och när det gäller då telefonerna till exempel då i Kazakstan, då är ju de här affärerna, och det kommer vi tillbaka till, den mutaffären som Telia gjorde där, alltså den var ju inte att leka med, det var fan gruvor där också inblandade. Och där snackar man om att Telia Sonera hade ju gjort det här med mutor och korruption till en konstform. Nästan som, ja, The Art of Cloaking nästan, va? Lite grann, va? Ja, det får man fan säga. Ja. I ett mejl från 2016 hänvisar Hunter Biden också till Massimo som sin nära vän, och när han tillfrågas om den här bilden som han finns mot tillsammans med honom då. Och det här var alltså under den tid då Joe Biden var vicepresident. Men det hänger inte ihop, eller? Inte alls. Inte det minsta. Utan det är rena tillfälligheter alltihopa och ingenting annat. Ja. Och ja, vad ska vi säga, tennis, det går fram och tillbaka helt enkelt, det rullar dit och lutar även där då oftast. Och ja, vad ska vi säga, Rio Tinto Group är en brittisk-australisk multinationellt gruvföretag då alltså, och det är ett av världens största, och det är kanske kan man koppla till olika saker, och framförallt så kan man ju lätt koppla det, ja, till, ja, det är registrerat i Australien, och naturligtvis är ju det här någonting som det går ju alla på direkt då och hacka på att det är det. Men man kan också tänka så här, att om man tar den lite större bilden i det här, det är ju den här informationshanteringen som återkommande stökar till det. En av de bärande delarna i det här är de här underrättelsetjänstsamarbetena, ett av de starkaste fästena för den kedjan, ja, det är ju det här med Five Eyes alltså. Och så finns det lite undergrupper med flera ögon då, men i alla fall. Och det i sin tur kan man ju säga så här, att det brittiska samväldet hade en rätt stor, det är därför det heter samvälde alltså. Det var på flera ställen alltså. Mm. Det var flera olika länder där som ingick i det där. Och det var ju liksom kolonier då under den brittiska kronan, och de hade ju oftast brittisk lag och de här grejerna. Kina var en del i det här också ett tag. Mm. Ja, Hongkong och sådär. Och det har varit lite turer kring det där. Men om man ska slå sönder det där, vad är det mest effektivt tror du? Om de har brittisk lag fortfarande, verkar det riktigt... Varför ska de ha engelska drottningens fögderi hängande över skallen? Varför ska Kanada ha det? Om man ska slå sönder Five Eyes, vad är det mest tillämpliga sättet att göra det på? Kan det vara att ge sig på samväldet, tror jag? Det skulle väl kunna vara. Man skulle kunna säga att en exponering av det australiensiska rättssystemet skulle kunna innebära att man måste förändra den konstitutionella grunden för Australien. Skulle det kunna vara en väg i det här? Kan någon ha kommit på det? Eller är det omöjligt att komma på det? Mm. Ja, det är ju lite speciellt. Och Novak Djokovic, han blev ju då frikänd först. Och sen lärarna blev gripen igen då. Och den som sagt skulle stå för notan och rättegångskostnaderna, det var naturligtvis samväldet. Och det är klart att
I England måste man ju bli jätteglad för det, eller? Eller hur fan menar de liksom? I det här? Är det här liksom modernt? Eller är det någonting som är rimligt i ett modernt samhälle överhuvudtaget? Nej, jag tror inte det. Jag tror inte det. Ja, och som sagt, det där med Rio Tinto, det är ju liksom... Ja, visst, han ställde upp på det där, men det skulle nog kunna tänkas vara så här. Om man bara liksom hypotetiskt letar med tanken, eller man gör en liten arbetshypotes, så vet man ju till exempel då att ja, Kinas förhållande till Australien, eller Australiens förhållande till Kina, det är ju ett sådant att det finns ett ganska stort beroende från australiensk sida att vidmakthålla goda förbindelser i så mått. Mm. Rent ekonomiskt alltså. Mm. Mycket större än till England. Mm. Och den kinesiska relationen till Ryssland, där får man anse vara tämligen stadfäst alltså. Den är vad den är. Och den är på strategisk grund och så vidare. Så är det också långsiktig hållbarhet och planering alltså. Uh-huh. Och den ryska relationen till Serbien, den verkar också vara av lite annorlunda natur i det här. Av en händelse så verkar det vara sanktioner på gång i Serbien. Från amerikansk sida. Underlivsporslinet levererar alltså. Skulle man kunna säga. Och det enklaste sättet att slå sönder underrättelsetjänstkollektivet, som är stor del i informationshanteringsbiten av det moderna kriget alltså, det är att ge sig på samväldet. Och då blir den här teatern. Skulle det kunna vara så att Kina har gjort vissa poänger klara i optiken för den australiensiska lagstiftande församlingen, kan det vara så? Det behöver inte utslutas, helt säkert inte, faktiskt. Och där tror jag någonstans att vi ska nog förvänta oss att det här med... Och det här underrättelsetjänstsamarbetet tidigare som byggde på ubåtarna. Och ubåtarna sedermera var ju sagda så att de skulle ju faktiskt kanske inte ens byggas. För det kanske var lite dyrt det där. Är det någonting som pekar i samma riktning kanske? Eller pekar i någon annan riktning? Eller hur är det? Det är lite svårt. Eller inte så svårt alls faktiskt. Egentligen. Det handlar bara om att tänka efter lite grann. Och jaha, nu ska vi väl... I samma anda då så kommer vi till det här med underrättelsetjänsterna, och nu vart det ju en underrättelsetjänstgubbe då i Kazakstan, han blev frihetsberövad och så vidare, och han är kompis med Hunter Biden, men det är inte bara där det här har hänt då. Och ja, i Dagens Nyheter så publicerar man ju då en rubrik som heter så här: underrättelsechef i danska försvaret anhållen för informationsläckage då. Och det här är ju lite speciellt, och det kommer vi ihåg då från här om året, hur då, ja vad ska man säga, det spionerades ju på Sverige då också. Och så drog vi en streck över det där, sa Hultqvist. Mm, kan man tänka sig. Det ska inte vara mer snabbt det där inte. Nej. Ja. Man sovs nog ganska dåligt när den här flaggan inte gick till topp den där dagen, tror jag faktiskt. Efter det, jag tror det var värdelöst alltså. Jag tror det var värdelöst på sina håll då. Chefen för danska försvarets underrättelseverksamhet, försvarets efterrättningstjänst, Lars Finsen, sitter anhållen misstänkt för att ha läckt mycket kvalificerade uppgifter, rapporterade Danmarks Radio i alla fall. Och enligt ett tidigare pressmeddelande 9 december hade totalt 4 tidigare medarbetare i det här efterrättningstjänsten, eller EFE,
Och även i danska säkerhetspolisen, PET, anhållna misstänkta för brott. Alltså. Av dessa är bara Lars Finder kvar i fängsligt förvar. Hans identitet bekänt på måndagen i samband med en domstolsförhandling. Exakt vad Lars Finder misstänks för är hemligt. Och alla förhandlingar i ärendet har hållits bakom stängda dörrar, enligt Danmarks Radios uppgifter. Ska det dock handla om läckage av information till danska medier, dock oklart vilka uppgifter eller dokument det handlar om. I maj i fjol rapporterade flera medier att en utredning med kodnamnet Operation Dunhammer inom FRO som analyserar amerikansk övervakning från Danmark, alltså mot Sverige till exempel, då, bland annat då, under åren 2012-2014. Det här har alltså varit i säck innan det kommit på det så jävligt länge. Alltså. Ja, och underrättelseinformationen ledde till att FES chef Lars Finsen och flera andra personer på ledande positioner stängdes av från sina tjänster. Och ja, vad gjorde de? Åt vem egentligen? Var det Kina eller var det Ryssland? Det kan man ju säga då i och för sig. Men, ja. Vi kan säga att det var inte för Investor i alla fall. Så kan vi säga. Så kan vi absolut säga att det var. Mm. Så. Vad var det här för något? Mm. Gynnar det här Investor? Nej, det gjorde det inte. Inte alls. Det blev bara mer ljus på det här. Var det som var tanken? Mm, det var det som var tanken. Helt säkert. Så är det. Vad kommer det leda fram till då? Varför lyssnar de på svenska politiker? Vilka lyssnar de på? Vet man det? Har man talat om det? Eller ligger det rök och speglar framför? Tror. Det gör det nog också. Mm. Men de man har tagit med håll och haka på, de har man tagit med håll och haka på, så är det ju också. Och de gör som de ska. Tro inget annat. De har haft decennier, hur många som helst, under en typ av förutsättningar med Investors förhållande till staten. Sen en dag, då gick inte flaggan upp längre. Och det var väl så att säga ett tecken. Och då var det andra redan klart. Man hissade inte flaggan för det. Nej, det gjorde man inte. Det gjorde man inte. Mm. Och då kan man väl säga då att om den här historien då med Danmark då 2012-2014 då. Det är 10 år sedan, alltså 2012-2022. Det är ju rätt lång tid. Och det räcker inte, stannar inte där. Inte en chans i helvetet. Det är helt säkert. Det går mycket tidigare än så. Mycket, mycket tidigare än så. Ja, trevligt det här tycker jag. Faktiskt. Ja, det här med Djokovic där är ju liksom, han vinner alltså det här rättscaset där och man avslutar den artikeln då med att det är alltså samväldet som ska stå för de här juridiska kostnaderna och sen blir han då frihetsberövad direkt efter och då får vi ju lite lätt känsla av att men då kanske det blir diplomatiska förvecklingar här plötsligt och blir det diplomatiska förvecklingar skulle det möjligen kunna vara syftet med hela övningen i det här och få till den här exponeringen ännu mer. Ja, det är ju knappast så på så vis att man från då den sida som bekämpar den djupa staten i det här inte har liksom begripit att den här med telekominfrastruktur det är hyfsat viktigt. Nej, men det har man fattat så. Alltså, det är inget snack. Och då att man vidtar mått och steg för att kunna hantera det där. Ja, så har man tillgång till datorer också, va? De har inte bara papper och penna där. Nej. Så. Annat var det på Börlings tid helt enkelt. Och när det här blir så här pinsamt som det blir nu och det börjar liksom radas upp och bli tydligt, optiken blir klar, människor ser, människor förstår, människor kan sätta ord själva på bilden de ser framför sig, då händer det. Då slår Kristdemokraterna till alltså. De kräver att Sverige går med i NATO. Ja,
man behöver inte bli förvånad för, ja, så. Fantastiskt helt enkelt. Absolut fantastiskt. Ja. Vänta nu, hon Buchtor där, pinuppar inte hon runt där på någon, något israeliskt stridsfordon någon gång? Var det inte så? Jag tror det. Mm. Hur var det med Israel då? Syfte bakom Israel. Ett strategiskt lås mot naturresursflöden upp till den eurasiska landsträckningen. Och där ligger Kazakstan också. Förresten, ja jävlar, det gör det. De är ju liksom kärna för den här sidenvägen. Ja, det är lite snudd på Israel-varning på det där, va? På det sättet. Eller? Det skulle väl aldrig i mest att komma på att lägga fingrarna på. Men hur var det förresten? Man skulle dra då den analogin. Hur var det med Israel då? Vem fan är det som bestämmer där? Vem gav ledtråden, vill jag bara säga. Sa inte Benjamin Netanyahu någonting om det där? Mm. Och han var då liksom inblandad i någon form av telekombolag härva och någon form av ubåtshärva. Mm-hmm. Och han säger sen att här har den djupa staten alltid bestämt. Mycket kan man säga om Benjamin Netanyahu. Och jag kan säga så här att jag gillar honom betydligt mycket mer nu än vad jag gjorde för, ja, decennium sedan, kan vi säga. Jag tror att dra till med något sådär alltså. Mm. Men ändå alltså. Det kan ju vara riktigt tjusigt lirat det här, va? Mm. Så kan det vara. Så kan det vara. Faktiskt. Ja, det var lite bra. Får man ge honom då. Faktiskt. Jaha. Och det här med bankgirot då som inte funkar och ja, Swish inte funkar och så vidare. Det är väl sådana tider lite grann här nu. Och nu är det ju känsligt det här med barnen alltså, för det har ju blivit lite av en röd linje där för djupa staten, eller vad ska vi säga, Stockholmsbyråkratin och tassa. Du får inte kliva över den där då, för det sätter så stora spår alltså. Så det, och det här måste ändå vara en stund till. Vi kan liksom inte riva det här på nu alltså. Det här räcker inte som är nu. Det är ju alldeles för många som är alldeles för yra och skriker och grinar att nu måste ha munlöjorna på här nu. Jaha. Och de vetenskapliga beläggen för att munlöjorna funkar jävligt bra mot vad då liksom? Finns var? Visa upp det där nu, ska vi sluta diskutera det här någon gång. Alltså visa upp de sakliga beläggen för vad det är, att det är som ni säger. Säg inte bara att Tengil har sagt det, på tal om bröderna Lejonhjärta i det här då. Det går inte. Det funkar inte så. Man får liksom komma med argumenten på ett bättre sätt helt enkelt. Och det går inte bara att säga att de har bestämt det. Men det hade ju varit som att nazisterna hade sagt, men Adolf Hitler bestämde ju, därför har vi fribrev från allting. Vi har avlatsbrev på allt alltså. Vilket skit vi än har hittat på. Han sa det. Du får fråga honom, han är död. Ja, det vet inte jag. Men du får fråga honom. Jag gjorde bara som blev åsagt. Ja, jag har inte tjänat på det där. Nej. Ja, då så. Kan man bete sig hur som helst. Ja, ni hör ju hur det låter. Nåja. Men för att få det här ännu lite bättre då med Ebba Buchtor då, så ja, vad ska vi säga? Stoltenberg säger så här: NATO är redo för väpnad konflikt i Europa. Och ja, han säger det alltså. Och då tycker alltså Ebba Buchtor att det är läge. Okej. Okay. Och ingen kan tala om liksom hur de här olika, alltså jag skulle tycka det vore liksom smakfullt lite grann om man nu säger så här, man sitter som Stoltenberg då i det här fallet då, så sitter man och säger så här: vi är redo för väpnade konflikter. Ja, men varför inte redovisa för befolkningen då? För det där låter ju helt off alltså. Jaha, vad är det som ska hända? Det är alltså ett invasionsföretag från rysk sida som syftar till vad alltså? Med vilka efterföljande effekter och konsekvenser i det här?
Så det har man planerat alltså. Och om man säger då att det är truppsammandragningar inne på ryskt territorium. Jaha. Ja, och så när Sverige flyttar trupp till Gotland, då är det truppsammandragningar då, eller vad fan menar de liksom? Förbereds invasion då för på Baltikum, eller hur menar? Det här är ju liksom lite dumt det här, va? Ja. Och vad bygger det här på? Det bygger på en analys då som säger då, eller gör gällande då, att då Vladimir Putin, eller Kreml i allmänhet och Vladimir Putin i synnerhet då, har enorma maktambitioner och är liksom en galen diktator i de här sammanhangen. Jag är inte säker på att det är en särskilt rättvisande bild i förhållande till verkligheten. Och plockar man ner det här då i delar, vad består det moderna kriget av? Och räknar upp det, bryter ner det, hur går de här signalerna? Jag menar, vad då? Är NATO redo för väpnad konflikt i Europa? Hur då? Vad är det som ska göras då? Vad är det de har så otroligt med folk, men det går ju bara att räkna antalet gubbar de kan, eller vapensystem som finns tillgängliga i de här sammanhangen. NATO är inte redo för någonting utom att trilla ihop och under sin egen vikt och sina kostnader, det är vad de är redo för. Och dessutom betalar ju inte de här länderna knappt bråkdelen av vad de borde betala för att uppfylla sina skyldigheter i det här. Och man kan ju tycka då enligt den här paragraf 4 då, att den här angreppshistorien med solidariskt ansvar för varandra skulle ju då mana åtminstone till att bjuda till lite, men det är ju inte så när det kommer till pengarna i så mått, och de är dessutom helrötna nu, så det skulle man ju kunna tänka sig att de åtminstone nu då körde en blåchansning då, det vill säga stoppa in så jävla mycket pengar det bara går då på statlig skuld alltså, och men det har de ju inte gjort heller. Det innebär ju att då har de ju i någon mån under lång tid varit begränsad i handlingsfriheten. För annars hade det varit naturliga. Och åtminstone kunna bulla upp för en väpnad konflikt med någon som helst trovärdighet. Det här blir inte dugg trovärdighet. Det blir noll. Det blir bara dumt och ingenting annat. Ja, ni hajar själva hur det här ser ut alltså. Och ja, Ekots reporter och politiska kommentator Fredrik Furtenbach skriver på Twitter att han har uppgifter om att nya hårdare coronarestriktioner kommer presenteras av regeringen idag då alltså. Och skärpningen ska gälla alla, inte bara ovaccinerade. Och ja, det ska gälla de vaccinerade också alltså. Nu vet inte jag exakt hur man ska göra det här på ett sätt utan att tala om. Man kan ju stå och skrika så fatta att det här är en blåsning. Ni är lurade. Det kan man ju stå och skrika om, och det hjälper ju inte. Folk måste ju komma fram till den slutsatsen genom egna tankekedjor. Genom egna bilder som de klarar av att beskriva med ord. Men nu är det ju så att när de ser det här, att man är trippelvaxad som kungafamiljen och får covid. Ja, man har munblöja. Och så vidare i allt det här. Och det här testet, PCR-testet, funkar inte. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Och de ser ju egentligen att de är blåsta. Alltså, grundligt liksom. Men nej, det går inte in så alltså. Den kognitiva dissonansen är för stor i det här. De har pantat in sig för hårt. Och det är inte så lätt att bjuda dem en väg ur det här. Fast nu kan man säga att de sista tre dygnen eller sådär, så är det ju många faktiskt som har... Nej, fan alltså. Det är någonting som är vaj alltså. Det är riktig vajpanna alltihopa. Och så är det ju. Det är så det är. Det här är en kuliss vi befinner oss i. För att skapa politisk trovärdighet och legitimitet till någonting som inte alls vad människor i allmänhet tror det har varit. Och det kommer komma fram. Och då blir det ju jättesvårt att förklara hur det kommer sig att man låter det pågå ända till att bankerna faktiskt inte kan sänka räntorna längre ner utan att tappa trovärdigheten för systemet.
Och kredittiderna är vad de är. Ja. Och återbetalningsförmågan är vad den är. Ja. Då är det som det. Helt enkelt. Och hur kom det sig att man gick med på det där? Vad kan det bero på? För att gynna det allmänna? Nej, det kan ju inte vara. För det är ju det som blir så dåligt nu. Så vad kan det vara annars då? Ni var inte det allmänna. Då finns det en annan möjlighet. En enda. Ja, och vad kan det vara? Ja, det har något med enskild att göra faktiskt. Det har det. Jaha, och de här nya restriktionerna visade sig vara inte så där. Det var ju mer att krogen inte fick gå eller vara öppet så länge. Och någonstans trodde vi nog att skolorna skulle få en släng av det här eftersom man hade lagt den här konstiga studiedagen då idag. Och fortsatte julledigheten över måndagen här. Det var ju konstigt. Faktiskt. Och det är svårt att se riktigt syftet med det. Ja, men i alla fall. Det är som det är i den meningen. Ja, vi får väl se hur det blir med det här covid-19-grejen som fortsätter här nu dag ut och dag in. Och en annan sak som fortsätter dag ut och dag in, det är ju det här med Estonia. Och som vi har sagt, att ljuset från verkligheten kommer komma upp i de här hålen i Estonia. Och nu är det ju vår då, så att säga, tidig vår skulle vi kunna säga. Och ja, man har då utsett en utredartyp i de här sammanhangen. Och vi får väl se om det blir en extra oberoende utredning kanske. Man vet ju inte. Hirschfeldt, han var ju en extra oberoende granskare av utredningen. Gick sådär. Kanske va? I dagens läge. Hans eftermäle kommer att bli lite speciellt. Det kommer att bli lite speciellt, ja. Och ja, det är lite speciellt här. Och som sagt, det finns mycket kopplingar till Estonia. Och det här kan ni ju titta på bloggen. Alltså det är bara att skriva Estonia så får ni väl upp. Inte vet jag hur många sidor med artiklar det kan vara. Men det har skrivit många meter om det där på den bloggen. Helt säkert. Ja. Och ja. Det är ju mycket som måste göras om i det här landet helt enkelt. Och det är faktiskt, det är ju bra så. Alltså, men man får också vara lite sådär... Ja, hur långt ska det behöva gå? Det är okej att tycka liksom att det kunde ju gå fortare. Alltså. Men det är lika förbannat så. Vi kan inte göra så mycket åt det. Och det är bara att acceptera det då. Jaha, och när det gäller den här fina Stoltenberg då. Så han tycker ju naturligtvis mycket om olika saker. Han kommer från en sån familj helt enkelt. Som har tyckt mycket om många saker väldigt länge. Och det där är lite underligt, alltså, hur det där tycks gå igen. Hur lyckas man med det? Så. Är det arvsynden eller vadå? Ja, det var nog kanske inte riktigt lika komiskt som många tror. Jaha, och som sagt, det kommer mycket nytt helt enkelt. Och ja, stort säkerhetspådrag under omvalet i Venezuela. Och det där är ju lite sådär speciellt. För det här Nynäs Petroleum, hade det någon, spelade någon roll kanske? Vem har hand om telefonerna i Venezuela? Har det fullkomligt skryllat av bra saker där? Eller har det varit mycket dåliga saker där kanske? Kraftförsörjningen. Finns det någon sån? Mm. För om det moderna kriget där gäller främst mot den venezuelanska befolkningen, vem är det som sitter på kontrollen då, tror jag? Det är omöjligt att räkna ut, naturligtvis. Tusentals poliser och soldater var på plats i Barinas, som är den tidigare socialistledaren Hugo Chávez delhemstat, eller hemdelstat. Och det har kommit flera rapporter om att det styrande partiet har försökt påverka valresultatet. Och det här är Omni då. Ursäkta. Alla dessa val, känner vi igen det mönstret kanske? Det är ju konstigt det här med valen. Ja. Finns naturtillgångar? Ja, det gör det. Finns jättestora oljereserver där kanske? Mm. Det ligger bra till strategiskt också för massa olika saker som narkotrafficking och sådana grejer. Ja. Och vilka svenska företag finns där alltså? Ja, det som finns i 184 länder finns där till exempel. Och så behöver man ju kanske inte, om det handlar om informationshantering. Ja, då är det ju så liksom. Ja, och så vidare.
Jaha, och det här med kändisar och kändisskapet. Golden Globe boykottas, ingen kändis vill komma. Och det är ju en rätt så, ja, ska vi säga, monumental vattendelare skulle man kunna säga. När kändisarna förstår att de är på fel sida om staketet och inte längre vill skylta med det. Så nu om man dyker upp där så finns det ju liksom en uppenbar risk att det inte bara ägg som kastas. Alltså. Så är det ju. Och sprider det så att några inte vill komma, då går det ganska snabbt. Då vill ingen komma. Nej, de vill inte framstå som kompletta idioter. Helt enkelt. Och när det gäller den här kändishypen och allt det här, och det är hela Hollywood företeelsen eller fenomenet eller vad man ska kalla det för, då är ju Sverige som vanligt i framkant tidigt då med den här Oliver Karlsson från Gotland då. Och den kommunistiska ungdomsrörelsen i USA och såna här grejer. Det måste ju finnas kommunister, annars hade det ju inte funkat helt enkelt. Ja, och så makarna Rosenberg och atombomben och trallala liksom. Ja, vad ska man säga? Det är ju fantastiskt helt enkelt, faktiskt. Ingen chans ville komma i alla fall på Golden Globe. Det skulle varit det för 10 år sedan. Jaha, en domstol som kontrolleras av militärjuntan i Myanmar har dömt landets tidigare ledare Aung San Suu Kyi. Jag kan aldrig komma ihåg det där namnet. Jag är ganska lätt för namn annars. Men det där är det något allvarligt fel på, det tyckte jag från början. Och nu ska jag inte säga att jag kategoriskt har gjort det till så att säga, den grund som gör att jag tycker att det är en riktigt satkärring. Då. Men i alla fall, det visar sig i alla fall att det var en satkärring. Och det verkar väl var så att då fick hon 4 bass till här då. Och nu är hon uppe i, jag vet inte, hon är uppe i 8 år nu eller vad fan är hon uppe i? Ja, och de har alltså konsekutiv strafföljd där också. Och det vill säga att hon lägger straff på straff alltså. Får tjäna av ett i taget helt enkelt. Så det kan bli ett tag helt enkelt. Och det här då eventuella valfusket med hjälp av de här Dominion-maskinerna, det kan ju tänkas kunna aktualiseras. Alltså, men det ska nog inte aktualiseras riktigt för så långt före att man är så att säga klar med den delen i USA faktiskt. Och där går ju det framåt då på det sätt som ska, och folket börjar nu förstå att det här är inte särskilt lyckat. Och det här håller på att bli någonting helt annat än vad vi trodde. Och det är till och med kanske möjligt att vi har blivit lite lurade då. På den sida som har ändå röstat på Joe Biden, eller hur det nu har gått till det där. Några har ju gjort det i alla fall, och nu börjar de flesta människor förstå att det här var kanske inte sådär satans bra va. Och dessutom gör han ju bara saker som dessutom gynnar då hans tilltänkta motkandidat då, Donald Trump då, som av någon anledning då har fått klä eller utgöra sinnebilden för det kommande motståndet. Ja, och ja, jag vet inte, det här med uppgifter om ny variant ifrågasätter kan vara tekniskt misstag då, och ja, det där är ju, ja, som sagt, var det inte oseriöst tidigare då, så kan man väl säga att nu blev det i vart fall inte mer seriöst, så kan vi säga. Det är nog rättvisan i alla fall. Och som sagt, vad det här är för någonting, det kan vi nästan lämna därhän, för utan medierna så hade det här varit ingenting. Helt enkelt. Ja. Ja, ja. Och vad ska vi säga? Egentligen är det ju lite tragiskt att det går så sakta i den delen. Men det är ju faktiskt, ja, många människor som är väldigt lättledda i det här. Så. Jättekonstigt egentligen att det ska behöva vara så. Men, ja. Man kan ju tycka i det här arktiska klimatet att, ja, man sa ju det förr då liksom, men lär har sagt så i alla fall på vikingatiden, att afrore normannarum libera nos domine och så här. Ja, för nordmännens vilda raser i bevara oss omilde gud och så här. Men och det är klart att man, när de är så där och käkar flugsvampar eller käkar svampar i alla fall och börjar bete sig, då kan det ju vara knöligt på det viset.
Då är det ju bra om de har, så att säga, hade haft en mildare sinnesstämning, skulle man kunna säga. Så där. Och då, i någon mån så verkar det ju ändå liksom, och den myten har man ju uppmuntrat då från den djupa statens sida också, det här med vikingar hit och dit. Och det är ju de gamla vanliga vikingarna som vi tjatar om varenda gång. Men det var ju liksom lite klumpigt gjort då att uppmuntra att det var så barskt och tufft och hej och tjusigt. Sådär. Det var väl kanske lite dumt. I den delen. För det skulle ju i sådana fall underblåsa den här frustrationen lite grann också. Och det gällde ju faktiskt att få till en riktigt fet pacificering. Både passivisering och pacificering i den meningen. För annars var ju risk att man skulle få det jävla hydet över sig alltså. Ungefär som den här myten om varulven då som till slut tar alla vampyrerna. Det har ju liksom ett tema som har gått igen då. Ja, och man kan väl säga så här att när vargen får mänsklig skepnad i den delen, så den är ju redan innan i början, alltså utan gensaxen då, så är den ju faktiskt alltså socialpsykologiskt rätt så kvalificerad, alltså flocken kan en massa tricks som inte människan kan längre och förstår sig på i det där. De använder sinnena på helt annat sätt. Och det här är ju liksom lite grann modellen. Alltså det, och börjar man inympa en massa jävla mänskliga gener i den där skiten. Eller då till exempel då molosserhundar. Och man börjar plana ut det där till något annat. Då, det är nog så där. Det där ska man nog inte hålla på och leka med så mycket. Alltså det kan ju ta lite tokiga vägar helt enkelt. Ja, man ska väl inte göra sagorna sanna direkt. Så i alla fall. Och stor handel med förfalskade matvaror från Italien. Det är lite kul faktiskt. Och vi återkopplar väl då till Karl Gerhard och det här. Det hade i Vesuvio finns så mycket sump. Det kan ju inte bara vara en slump. Alltså. Och det är ju lite så. Alltså. Skönt att det bara är 2/3 av all mat från Italien som är förfalskat. Alltså. För då, ja. Och för då hade det varit mer. Då hade man ju kunnat tänka sig att det här var liksom systematiserat. Det var lite dåliga sarkasm egentligen. Ja, den största illegala marknaden i Italien alltså i falska matvaror som uppgår till ett värde av oerhörda 100 miljarder euro motsvarande 1 biljon kronor alltså enligt konsumentorganisationen Coldirettis beräkningar. Hårdast drabbat är export. Olivoljan, peston, vinet, skinkan och osten vi köper i Sverige kan heta parmesanost utan att alls egentligen vara det. Man beräknar att 2 av 3 italienska matvaror utomlands är förfalskade. Det står made in Italy fast om de inte är gjorda i Italien. Eller så bär varorna falska produktnamn. Ett dåligt bordsvin får ett annat namn och säljs dyrt. Till exempel säger då den här Salvatore Pignatelli. Och ja, vad ska vi säga? Var det nyheter här? Ja, det var det ju faktiskt många. Men om de fuskar med det då? Vad är det de inte fuskar med? För att tjäna pengar. Exakt vad är det som inte är utsatt för den här typen av beteende? För att gynna den egna vinstmaximeringen. Vad är det för någonting? Finns det något ens? Ens? Det är mycket svårt att säga om det finns. Läkarkåren hör inte dit bland de som inte håller på. Det tror det alla har klart för sig det här. Det grips mycket läkare. Till exempel i Kazakstan nu. I det här. Men vad den situationen är egentligen för någonting. Ja, det är ju så att säga en blandning i det här. Det är inte rent. Det finns inslag av den djupa staten i de här omvälvningarna. Helt garanterat så är det så. Det. Men det finns naturligtvis många människor som vill väl också. Som inte förstår. Och det är därför vi återkommande är lite återhållsamma med entusiasmen. När det gäller det här att ränna ut på gatorna och greja och ha sig. För vad? Det är ingen som lär sig något mer av det. Det här handlar om att individen ska utvecklas. Det gör individen genom att sitta still och tänka själv. Och genom att inhämta information. Det är så det kommer gå. Alltså om nu den här, det moderna krigets största del är informationshantering. Då är inte demonstrationer på gator och torg någonting som för med sig de stora
och goda och varaktiga förändringarna för utvecklingen i samhället. Det är bara så. Man måste liksom vakna upp och alltså folk måste vara lite mer vuxna i det här. Och den här, ja, så att säga, romantiken eller vad vi ska kalla det för när det gäller hur vi ska hantera det här tillsammans. Den måste någonstans börja få stryka på foten. Och jag tror inte det här är den tiden man ska hålla fast vid att det kommer liksom massa olika frekvenser hit och dit. Alltså det här är som allting annat, alltså som träning eller vad fan det nu är för någonting man håller på med. Alltså. Det går liksom inte att sitta och vänta på att det här ska vara, styrkan ska bara infinna sig liksom. Den gör inte det. Man är tvungen att ta, och man är dessutom tvungen att göra i extremt små jävla delar. Det är massa saker som blir fel hela tiden under resans gång. Och så måste man korrigera, så måste man korrigera. Gör om, gör det rätt. Det är precis med det här också. Det är liksom en process. Och det gör man inte bara så där på ingenting. Man kan förstå övergripande, men i det här gäller ju också samtidigt att om man inte kan leda i logiska argument till saklig grund i det här, en kedja då alltså, jag menar, då förstår man ju inte slutbilden i det. Alltså intuitivt kan man ju känna det, men det räcker ju ingenstans. Det blir världens enklaste att lura den människan då. Och det är ingenting som skapar långsiktig hållbarhet. För opportunister drivna av egennytta, de kommer inte utrotas på en sekund av sig själva och bara uppgå i något annat. Det är inte så. Det är helt naivt att tro. Alltså en femåring kommer fortfarande vara femåring. Med det mindset som femåringar normalt sett plägar ha. Och förhoppningsvis blir det väl bättre då. Men det kommer fortfarande vara så att liksom, i min... Ja, så. Och det måste vi komma ihåg. Vi måste ju liksom ta ansvar för det här själva som individer. Det är våra egna känslogrundande värderingar som är vårt eget problem. Ingen annans. Det är ingen annan som kan göra någonting åt det. Och om alla tycker då liksom, men jag kan behålla alla mina och alla andra kan förändra sina, då får vi se vad som händer. Det händer inte så mycket, helt enkelt. Ja, det där är ju lite bra på tal om italienska förfalskade matvaror. Ja, och ja, jag vet inte det här med, ja, när man inte vill publicera innehållet i vaccin. Och vad ska vi säga, det, alltså hela den biten med de här vaccinen, det får man nog anse. Man får hålla det för mycket trovärdigt att det här har varit i säkerhet lång tid innan det kommer på sig. Och att Donald Trump gör som han gjorde, eller gjorde som han gjorde i det här sammanhanget, det är ju faktiskt också för att det är, precis som jag håller på att tjata om, att alla måste ta sitt ansvar i det här för sin egen individuella utveckling, så har ju han faktiskt gjort, och det ska man väl kanske tänka på i den meningen att det är ju viktigt att folk själva gör det här valet. Att faktiskt människor fattar beslut utifrån sig själva och sina egna känslogrundande värderingar, sina egna ställningstaganden och så vidare. Och sen är beredd att ta konsekvenserna av det fattade beslutet. Istället för att skylla ifrån sig på någon annan. Det är ju så. Jag menar, varför ens fråga någon annan i de här sammanhangen? Varför ens fråga någon annan, vad ska jag göra med mina pengar? Och det är inte den exakt mest ovanliga frågan man ser på internet alltså. Eller jag ser på internet i alla fall. Det kan jag säga på en gång. Men alltså, jaha. Men det är ju ett valutafinansiellt systemhaveri det här. Det är systemets inneboende natur och karaktär. Alltså betalningsmedlets inneboende natur och karaktär som havererar. Ja, och de vill hjälp att rädda sina pengar. Jaha. Ja, det svaret blir man skyldig. Så är det bara. Det är bara så. Jaha, elbrist och höga priser, drivmedelsbrist, höga priser, naturliga virus med tillkommande vaccintvång och så vidare. Det är hur mycket som helst hela tiden här nu och ja...
vad är det som händer? Systemet håller på att krackelera sönder. Det är bara så. Och det är meningen. Det är meningen för att skapa den här optiken. Det måste bli så här för att människor ska förstå. Folk måste inse. Tänka efter. Varför känner jag som jag gör? Egentligen. Hur egentligen är, förhåller det sig till verkligheten nu med avseende på att den inte ser ut riktigt som jag trodde i det här? Någonting har jag ju fattat fel i alla fall, det är helt säkert. Och det gäller ju att erkänna det. Det gäller att göra om, göra rätt, ta nya tag. Jaha, och vad ska vi säga? Fauci i farten, och det ska vara någon form av presskonferens här, eller komma någon release då och från projekt Veritas, och ja, vi får väl se hur länge han håller ut den där, men han finns ju massa olika sådana vaccinsammanhang, eller i pandemisammanhang ska man väl snarare säga, och honom har vi inte sett det sista av, och vi har förmodligen inte så lång tid kvar att titta på honom i den här rollen, det har vi nog inte, men det finns faktiskt flera olika sådana här sjukdomsförlopp som kommer att bli granskade faktiskt. Och det här PCR-testets roll i det är inte helt obetydlig. Sådär. Det kan man inte säga på något sätt. Alltså. Jaha. Och vidare då så kan vi väl... Ja, vi behöver inte ta... Det här är tråkigt. Det struntar vi helt enkelt. Och ja, vi kan ta en som jag tycker är roligt som ingen annan tycker är roligt. Det här är paracetamol faktiskt. Det är ju fan... Det är ju skit för allting in i kroppen alltså. Och det kan man nästan tycka så att om man då håller på med kraftsport och sådana här grejer och sportar ju ont mycket och sådär, då är ju värktabletter en väldigt vanlig grej. Men alltså det är ju en rätt så stor skillnad på acetylsalicylsyra och paracetamol alltså. Och när, man kan ju säga att när man går till öppenvården så här och säger man är ont där och hej och sådär, och det är ju någonting som är konstigt med det där alltså. Det, då får man någonting man får ont i magen av alltid. Så man ont i magen istället, kanske man glömmer att man har ont i någon annanstans då. Det är ju märkligt. Jävligt konstigt. Hur kunde det här komma sig? Och ja, nu har man visat då att det här med paracetamol, det orsakar försämrade levervärden. Och ja, en tredjedel av testpersonerna visade sig få... Alatvärden, alltså ett standardprov som fångar upp leverskador, som var 3 gånger högre än normalvärdet. Och ja, vad ska vi säga? Varför gör de så här, tror du? Jaha, de kunde sälja andra läkemedel då. Ja, ja. Men så bra. Så fint för dem. Det var ju bra. Är det, ska det vara så egentligen, så skulle Sverker Olofsson sagt. Nej, det ska det inte vara. Men ingen som har gjort något åt det, varför inte då då? Borde det inte vara det? Borde inte någon vara intresserad av att få rättsida på det här? Nej, ingen vill ha rättsida på det här som är i en position som kan påverka det. Det är helt säkert, det ligger i sakens egen natur. Och hur vi än vrider och vänder på oss nu så har vi arslet bak alltså. Det kommer alltid fram till den upptäckten då vi konstaterar att vederbörande här, han står på lönelista. På ett eller annat vis, vi ska bara hitta listjäveln också. Någonstans i ens omgivning finns någon som får någonting. Någonstans ifrån. Som inte är tillkommet på någon väg som är moraliskt godtagbar. Så är det. Ja. Jaha. Det är mycket med det där då. Och vi har en hel uppsjö med speciella prylar här. Och man säger att Rudy Giuliani säger en konstig grej så här. Och gällande då det här med Högsta domstolen där ska ha fastställt då, ja, på något vis då att det här med, ja, vaccinet då som inte är något vaccin då, på något vis skulle det vara, det, har man då fastställt att det här ger ett förändrat DNA då, och då skulle det i sin tur implicit innebära då att det här, den immaterialrättsliga aspekten på den här frågan kommer in i bilden då. Då har man så att säga förverkat sina mänskliga rättigheter eftersom man är då i någon form av genetiskt påverkad konstruktion istället då. Och det där må ju vara som det är med det, och vi har ju sagt någon gång då att ja,
det är möjligt att det går att dra dit hän, absolut. Alltså, och det vore ju för all del en rätt så fin pedagogisk poäng då. När, men det är väl bara att ringa då för den här då, immaterialrättsliga innehavaren då, av det här patentet. Och ringa sen, du kan komma hit på tisdag och ta med dig barnen också. Vi ska ha era levrar liksom. Ja, och sådär. Och det kan man ju tycka, det skulle inte behöva så många pedagogiska exempel alls förrän att folk skulle vakna då. Det, ja. Men vi vet ju naturligtvis inte hur det här egentligen är, om det ens är varken det eller annat, att ge sig in i den där diskussionen. Det är ju liksom, det som hur som helst i alla fall blir konsekvensen av det här, det är ju att folk faktiskt reagerar lite och tänker, det här är ju inte så bra om det är så kanske, då får jag som har vaccinerat mig. Det verkar ju tråkigt, jag vill ha kvar min lever kanske. Eller så. För problemet är ju hela tiden att alla olika funktioner överallt kommer att ställas mot de här enskilda vinstmaximeringsintressena förr eller senare i en eller annan omfattning. Så är det. Och det är nog bra att folk börjar tänka lite mer på det och snacka lite mindre om att det är så bra med de här företagen. Jaha, och ja, vad ska vi säga? I en amerikansk, eller på en amerikansk kanal ska jag säga, då finns det en figur som heter Owen Benjamin här från häromdagen, eller om det var igår kanske. Så ja, det verkar vara som han har ju faktiskt lyssnat lite grann då på vad man säger i, på det här, på mysen till exempel. Och på föreläsningar och skriver på Facebook-sidor och på bloggar och såna grejer. Han verkar ha satt sig in i det ganska bra, och nu behöver inte jag dra det han säger, för det har ni hört så jävla många gånger. Men det är ändå lite sådär lustigt när det här börjar drälla in här i landet. Utifrån då. Det kan man ju säga. Och då kan man också säga så här, då är det ju väldigt konstigt då med alla de här som fortfarande inte adresserar vad det här handlar om. Som fortfarande inte talar om att det är familjen Wallenberg och det är Investor i de här kretsarna i det här klustret som är frågan. Det handlar om det moderna krigets beståndsdelar. Bryta ner de här moderna krigets beståndsdelar i vad de faktiskt är för någonting. Och vad det innebär. Ur olika perspektiv för planeringen, för konsekvenserna, effekterna och så vidare. Det är konstigt. Och vi har sagt det miljoner gånger, alltså att det här kommer att rulla in här. Fast det kanske inte på det här sättet som folk skulle först tänka sig att det, men det är klart att det är det. Det är det vi håller på att prata om. Ja, och det här kommer in här nu. Och hur fan hade det sett ut nu då, om ingen hade sagt någonting överhuvudtaget? Ja, men då hade de ju tyckt liksom, det är ju obotligt korkande jävla befolkningen. Det är ju ingen idé att spara på. Nu har de liksom haft de där lirarna i sitt land i så här lång tid. Och det är inte en jävel som har reagerat. Vad är det för någonting? Är det någonting att spara på det? Det är ju klart att de inte skulle tycka. Det gäller ju att visa att vi åtminstone har några sidor eller några stycken som faktiskt är värda sitt salt i de här sammanhangen. Antalet människor som inte är det, ja, den har vi nog fan stött på alltså. Det vet vi lite om. Det går inte så lätt alltid. Det gör det inte på andra ställen heller, där de här människorna har haft fingrarna på spakarna. Så är det ju. Men ändå, det är jätteroligt faktiskt att se. Det kom det. Då kom det. Mm. Och nu är det bara att ringa på vattnet kvar. Och ja, det går snabbare och till slut går det så snabbt så det går för snabbt. Och vi är väl någonstans där nu. Det kommer att börja gå för snabbt nu. Och som sagt, det är svårt med det här med att den högsta domstolen i USA. Vi kommer tillbaka till det här med högsta domstolen. Vad är det för någonting egentligen? När instiftades den här som institution betraktat i USA? Vad händer det samtidigt någon annanstans kanske och så vidare? Det här är hur mycket som helst och det här måste man komma till rätta till. Och det är klart att de här exponeringen som han Djokovic håller på med där nere, det är ju någonting som kommer att fästa uppmärksamheten på den konstitutionella uppmärksamheten på rättssystemet i Australien. Det är också en sån grej. Och i förlängningen då innebär det att det här jävla samväldestramset, alltså vad är det för någonting? Och det är klart, det där sitter nog djupt alltså. Och det ser man också på de lätt drakoniska åtgärder som man faktiskt tvingas ta till från den australiensiska sidan. Det är inte så att Kina inte kunde skruva sönder Australien på nolltid för länge sedan. Hur lätt som helst alltså. Mm. Det är ju det.
Kina hade kunnat skruva sönder Sverige också. Hur lätt som helst. Mm, det gjorde man inte. Helt plötsligt var det bråttom att åka hem från ambassadören. Mm. Så är det. Det har varit säkert när kommit på sig. Tro inget annat alltså. Man får vara helt trött i hela huvudet om man trodde att Donald Trump blev president utan en planering. Det är helt säkert. Jaha, och som sagt 184 länder är faktiskt fler än fem dimensioner. Det kan man ju tänka lite grann på i det här. Varför satsar det inte då Investor då som har de mesta resurserna? Varför satsar inte de på dimensionskjossan istället då? Eller frekvenskjossan eller blodstrykarkjossan? De har nog satsat på de här grejerna men inte riktigt på det sättet. Riktigt alltså. Men vi får väl se hur många som blir dödade på Gitmo för att ha varit med i frimurarna. Ja, jag tror inte det blir så många faktiskt. Det är nog bra det faktiskt, att det inte är så. Ja. Passivitet i frågan om att syna verkligheten främjar inte den förändring man påstår sig vilja se. Ja, och det kan man ju säga är rätt så viktigt nu i det här. Och det är väl lite grann det jag var inne på, att det är ju praktiskt då man i det här läget faktiskt tar sig samman lite grann och konstaterar att ja, då fan, får man adressera det där lite grann helt enkelt. Så, det är nog bra. Jag tror det. Ja, och Dagbladet har problem med sina Facebook-sidor som vanligt, och vi får väl se hur länge det här håller i sig med Facebook i de här sammanhangen på det här viset. Det är nog så att ja, man kände till att man skulle ha techjättarna med sig från Donald Trumps sida helt enkelt, och det kommer att visa sig med tiden vilka det är som får gå på plankan. Och ja, WhatsApp, Signal och Telegram, de är bannade av schweiziska armén, och Schweiz är vad Schweiz är, och ja, Five Eyes och Krypto AG är vad det är, ABB är vad det är också, Annika Falkengren är vad hon är, och hon har hållit på rätt mycket i Schweiz på många, under rätt många år i olika sammanhang faktiskt. Ja, och det här med Five Eyes, det är ju lite centralt skulle man kunna säga. Man måste liksom förstå vad det här är för någonting nu. Det här med underrättelsetjänst. Man måste liksom förstå att det, allt det här andra med kriget och geopolitiken och de här grejerna, det, ja, det är vad det är. Informationshanteringen är viktig i de här delarna. Hur viktig som helst. Hur viktig som helst. Det handlar om opinionen, det handlar om optiken. Det är vad det är. Ja. Ja, Serbiska republiken årsdag, den rör upp känslor i Sarajevo, och vi cirklar ju lite kring de här länderna, de här oroshärdarna och sådär. Nu är det ju restriktioner riktade mot Serbien alltså. Ja, Restjugoslavien, det var dit George Soros sa till Hillary Clinton att skicka Carl Bildt när det blev oroligt hos Albanien där. Mm. Verkar som det går baklänges det här på något vis. Varför säger han åt henne det för? Han ska väl inte säga åt henne det? Han har väl inte med det att göra? Det är väl hon som sköter det där då? När hon är utrikesminister och det här. Är det inte så? Mm. Konstigt. Eller så är det ju inte så. Ja, det är lite udda faktiskt. Jaha, vi har ju rätt mycket i så att säga pipen för svenskt vidkommande, och svenska medier sitter ju så där till, alltså, kan man säga. En gammal bekant till mig då i de här internetsammanhangen, Jenny Norberg, hon är journalist på Svenska Dagbladet. Vi hade väl en hel del korrespondens för länge sedan då, och Jenny har nu erkänt då öppet att hon så att säga hade fel då angående Donald Trump då, och ja,
Det där var två fel hade hon också. Men sen skriver hon en artikel då, det kan man ju säga så här att riktigt så här dum i huvudet är hon nog inte så. Alltså inte så dum i huvudet på det sättet i alla fall. Men vi kan väl säga så här, nu verkar det som att hon har svårt att andas helt enkelt. Det verkar som att det där skulle inte hon skriva om hon inte absolut måste alltså. Det tror jag inte på. Det har jag svårt att tro. Mm. Ja, som sagt, det är vad det är. Jaha, och vad ska vi säga, det går ju liksom, sen är det lite bittra druvor eller så sura druvor över hela artikeln naturligtvis, och jag är väl inte sådär, ja, slutsatsen är i alla fall att den amerikanska demokratin är skörare idag än för ett år sedan och inte lugnare eller mer stabil alltså, och ja, Donald Trump är fortfarande här, och så är det ju alltså. Och det där är nog ingen höjdare alltså. Och det är ju som sagt, det måste ju börja dras alltså. Även från det hållet. Det är så. Och de har ingenting att välja på, det är helt säkert. Det finns inte en möjlighet att de har det. Finns inte, varför skulle de ha någon slack? De ska inte ge någon slack överhuvudtaget, det finns ingen anledning. Sådär, så att, ja. Och EU-topparna, EU-topp tycker att det krävs kolossala investeringar i kärnenergi alltså. Och den gröna omställningen kommer leda till en industriell revolution av en aldrig tidigare skådad omfattning. Det är ju säkert sant så. Alltså, det finns många saker som är sanna nu rakt av, men det är ju inte samma sak som att det går att leda dit direkt, för folk är inte där alltså. Det handlar om en hel del pedagogik på vägen dit också. Man kan ju säga att det där är målet. Liksom. Det kommer aldrig hända. Liksom. Nej. Vi får väl se. Liksom. Och samtidigt då, innan man säger det, då måste man ju ha klart för sig hur spelet ska spelas. I vilken ordning. I vilken ordning ska man lägga vilka kort. Alltså. Det måste man ha klart för sig. Ja, det är fantastiskt. Elpriset stiger kraftigt i söder inför måndagen. Det vet man om redan på söndagen. Alltså innan konsumtionen av el har börjat. Så det är någon som köper på sig en massa el då, eller hur gör de? Och lägger det i en låda eller något. Hur funkar det där egentligen? Hur funkar de här prisbildningsmekanismerna på energimarknaden när det gäller el speciellt? Just nu, alltså här. Ja. Hur funkar det där? Men det går ju att spekulera i det där. Och då handlar det ju om så att säga, den spekulativa efterfrågan. Kommer ju styra mer än den faktiska efterfrågan på själva varan som ännu inte är producerad. Varför är det bra det eller? Vilka goda effekter skapar det egentligen för vem? Det är inte för samhället och det är inte för allmänheten. Det är alldeles säkert. Så är det bara. Ja. Och som sagt, det är intressant det där när vi börjar trilla in i vårt eget land utifrån. Ja, det var det vi sa skulle hända. Det här kommer trilla in utifrån hit. Ja, och vi har sagt under, inte vet jag, liksom, rätt många gånger att vi ligger först. Så. Det har vi också sagt. Och det är jättesvårt att säga emot liksom, på det viset. Det är bara så det är. Ja. Och nu kommer det här in. Mm. Har man sett. Titta. De har kommit på att det finns någon som kontrollerar hela internets infrastruktur. Liksom. Jaha, så praktiskt. Så praktiskt. Ja, och ja, de ser ju det i Kazakstan nu till exempel. De ser att det har varit Telia där. Mutaffär med Telia i Kazakstan, den liknar han med fan ingenting. Alltså. Det får ju det här med Gulnara Karimova i Uzbekistan och framstår som något jävla skolgossexempel alltså. Lite små puttrigt sådär va. Lite välstruken snedkammad lugg och den här skiten. Ja. Nej, det där är helt makalöst alltså. En annan som håller på är ju, ja, vad ska vi säga? Johan Akelius, han tycker att det har gått lite små. Han kanske lyssnar på den amerikanen rent utav. Alltså där. Svensken då har ju lyssnat på forskarna och det har ju blivit liksom en stor medelklassnevros då, alltså det, ja.
Mänskligheten som vi känner den, alltså åtminstone i vår närhet, har kanske gått in i en enda stor medelklassneuros och vågar inte tycka, känna eller göra någonting utan att först lyssna på forskarna inom citationstecken då. Och skriver Johan Hakelius, och ja, han drar ju sitt strå till stacken och han har sin last att bära från förr alltså, va? Och sen får ju det vägas i vågskålarna med tiden och vad det här har varit värt i rena eller andra, så måste man ju också säga. Men samtidigt, den som uppriktigt söker förlåtelse ska också ges den på det viset. Alltså, det handlar ju någonstans också att dels ska man kunna förlåta sig själv, dels ska man tala om vad man har gjort för fel, även för sig själv och för andra. Så att säga, varför be om förlåtelse i det här? Jag vet att det här var ju rätt så värdelöst gjort av mig, för, och med hänsyn taget till, och så klarar man av att leda då till sin sakliga grund, så här är det då. I resonemanget och i argumentet. Ja, då är det ju så. Och då finns det ingenting att liksom göra mer i den delen. Alltså. Det är ju bara som det. Vederbörden har gjort, och är det naturligtvis så att det har ju varit massa tokigheter som har lidit, skapat onödigt lidande hit och lite, och oaktsamhet och sådana grejer. Och då är det klart att det måste finnas påföljder för det. Men om vi nu säger då att Hakelius då skulle hålla flaggan högt i det här. Det är inte säkert att, eller rättare sagt, det är helt säkert att han inte ska vara journalist. Alltså det kan man väl säga. Man får väl bli författare eller något. Kanske någon köper hans bok eller något. Ja, möjligen, whatever. Liksom. Men han ska nog inte pyssla med opinionsbildning, så det verkar liksom onödigt och så. Lite tokigt helt enkelt. Mm. Så. Ja. Men som sagt, är det så är det så. Då får man... Någon som lägger sig i det här och pysslar med opinionsbildning, det är naturligtvis då Nigel Farage då, och han vill gärna berätta om Novak Djokovic. Och det här är ju naturligtvis en väldigt speciell grej. Det här är alltså snubben bakom Brexit. Så. Mm. Ja, och som brukar vi säga, har vi sagt nu sista tiden eller en ganska lite längre tid kanske. Så där, vad Boris Johnson, att han spelar för att vinna, det fattar ju. Men vad är det han vinner då? Så där, ja, just det, tänk om han vinner på slutet då. Mm. Han är ju engelsman. Alltså man kan ju säga så här, det är nog ganska så säkert så han kan en del om Turkiet, han kan lite om Mellanöstern till exempel. Man kan rätt många språk, alltså det här. Han är lite beläst alltså. Han kan om gamla gudasaker, det är helt säkert alltså. Mm. Han kanske förstår sens moralen i det här. Faktiskt. Han kanske har en ganska utvecklad kontextuell förståelse för det här spelet. Mm. Så kan det vara. Han kanske förstår att det brittiska samhället och imperiet är vad det är i förhållande till vad det har varit, och nu kommer det mycket stora förändringar, kan väl vara så också. Det verkar faktiskt som att Nigel Farage har förstått det här också. Mm. Vad var den olyckligaste dagen i Jacob Wallenbergs yrkesliv? Brexit. Mm. Ja. Det är klart att är man imperiedrömmare så har man ju det alltså. Det har man ju då. Ja. Och som vanligt, satsning på mer el i Ljungaverk, effektökning väntas. Och ja, det är ju som det är med Ljungan och allt som kretsar där kring. Det är mycket udda. Det är i Norrland vi har ett Indien, som Axel Oxenstierna sa. Och någonstans började det här spektaklet. Och ja... Man planerar för utökat effektbehov i området. Ja, det är ju lite sådär speciellt. Och Ljungan, som redan är då Sveriges mest utbyggda bäck, älv alltså. Ja, då är ju som det är helt enkelt. Mm. Och jag tror någonstans att det där... Ja, jag vet inte hur länge kommunpolitikerna ska orka. Faktiskt. Men det kommer att bli för tungt för dem vad det lider här. Så tror jag också. Den tunga industrin är ju liksom... Ja, den är allt. Det är svårt att se att de där orkar med trycket. Det är ju liksom inga sådana typer. Man har ju inte valt några sådana, ja, så att säga, i sig själva starka individer.
på ett sånt plats där man ska ha ett Indien. Det är inte så. Alltså man väljer en annan typ av människor. Följsamma typer helt enkelt. Lite som Sundsvalls tidning då. Ja, innan de kom på den här idén med Storstalin vill säga. Sen har det blivit bättre. Men inom politiken får man nog säga att det är nog tämligen i alla fall likadant som, eller likartat som tidigare ska vi väl säga. Jaha, kronprins Daniel, han blev positiv där och den här soppan med kungahuset som sagt och Sachsen-Coburg-Gotha och så vidare, det är en riktig toppstory alltså. Det kommer att bli annorlunda och det här med kungahusets roll då, kungens roll framförallt kanske där, efter Högsta domstolens införande och slutliga införande då 1809 när all juridisk makt kläddes av kungen. Men ändå så spelar han vidare på något latchovis där. Mm. Hur är det egentligen? Är det bara samväldesländerna som har sådana här mystiska problem med ja, sin konstitution och sitt rättssystem? Det verkar faktiskt, om vi drar oss till minnes då, att Robert O'Brien var i Sverige i samband med den här Issa Brocke-grejen, Issa Brocke-rättegången, alltså han sa någonting med att den där rättegången är väl inte sådär speciellt. Alltså, det här handlar om det svenska rättssystemet dock. Alltså, så. Mm. Ja. Kan det vara någonting med det där? Kan det ha någonting med kungahus att göra? Grundlagar, till exempel. Kan det vara någonting? Mm. Kan det vara så att de här gamla sviter från andra tider, de här gamla grejerna? Mm. Och som sagt, det är konstigt det där med ja, ända bak till Ansgar, alltså på 900-talet. Det är märkligt det här. Man valde kungar och jo, sen blev det något jävla märkligt sen alltså. Ja, det tog en stund men. Mm. Och hur fan kom den här? Hur kom de på att de skulle importera en ja, en borgarfamilj från Frankrike liksom. Hur fan gick det till liksom? Ja, kan det vara så? Hur fan kom det sig? Det är ju inte så lätt att fatta. Ja, det finns ju historieskrivning om det naturligtvis. Men huruvida det här egentligen är något man ska ta fasta på, det är kanske lite mer tveksamt då alltså. Och ja, kungahuset låter hur som helst meddela då att prinsen har mycket lindriga symptom och det var väl trevligt för honom då, så kan vi säga sådär. Och som sagt, det här med Golden Globe Awards, det säger ju en del om ungefär hur långt vi har kommit i utvecklingen i alla fall, trots allt då. Och ja, det är ju så att säga, det blir en massa problem nu i samband med den här maten vi stoppar i. Alltså vi var inne på det här med den här italienska maten, och det är väl aldrig så att de har dessutom, inte nog med att man fuskar med varumärket då alltså. Ja. Vad sägs om att skita i det där med varumärken eller materialrätten snart? Men det kommer alltså. Men det tar lite tid för folk. Man ska ju ha sina... Ja, annars vill ju ingen komma på någon. Okej då. Fine liksom. Vi kör ett tag till. Så får vi se om det blir bra. Hur som helst blir det en metabolpandemi. Alltså hur... Metabolismen blir alltså skadad av mycket av de här grejerna vi stoppar i käften, alltså mular i oss kolhydrater till höger och vänster. Och det kan man ju faktiskt tänka på nu, att det här börjar ju bli liksom rätt dyrbart. Och redan där ska man tänka, vad fan blir det dyrbart? Ja, och då kan man dra öronen åt sig, fan då är det någon som tjänar pengar alltså. Ja, och då kan man nästan säga, men är det inte inga glasmästarungar utav den här nu då? På det viset alltså. Alltså pangar ut så farsan får ju mera jobb på dagarna alltså, som är ute på nätterna då. Mm. Är det så? Eller säkert inte så? Jag vet inte. Men det här får man ju tänka på. Är det så att de här livsmedelsindustrin går hand i hand då med läkemedelsindustrin? Skulle det vara så kanske för jävla illa att de här läkemedelsbolagen skulle komma på då att de skulle egentligen kanske köpa upp då livsmedelsindustrin i en ganska rejäl omfattning? Skulle det kunna finnas sådana här företag som IG Farbe-företag, det som kanske skulle kunna hålla på då med både kemi och livsmedel då till exempel. Och hålla på då till exempel med ja, genmanipulera grödor och hålla på med olika bekämpningsmedel och så vidare. Så här för att skapa effekter då som i sin tur gynnar, alltså synergieffekter som gynnar det andra bolag som de också kontrollerar. Är det någon som på allvar tror att det inte fungerar på det, precis på det sättet?
Då får man säga, och jag minns, för då får man säga att man är rätt trött faktiskt. Ja, jag minns då för, ja, inte fan vet jag när det kan vara, det 10 år sedan kanske, sådär. Ja, och ja, men jag skrev så här, ja, det är som alla skrev på hela jorden, skrev, nej, det var många som skrev på så här att, ja, men 10 regler och vi har ju lite svenskt sådär på det här och så. Ja, men och att de förgiftar oss. Jävlar vilket liv det blev alltså. Det var inte bra alltså. Det var helt... Ja, jag tänkte, men det var ju liksom, det var ju så långt över normalt sådär. Så att det var, ja, men jävlar, det var reaktion från andra hållet alltså. Det kan man säga, det gillar de inte. Och ja, av någon anledning tydligen då, vad vet jag. Jaha, och som sagt, de här autoimmuna sjukdomarna då som man får av, ja, den här dåliga kosten, det är ju liksom lite... Ja, hur fan kommer det där så alltså? Varför blir vi sjuka av födoämnena? Jo, av det enkla skälet att det är inte födoämnen. Nej, det är det inte. Om vi nu säger så här att alltså intaget ska motsvara behovet av födoämnen. Ja, men hur i helvete kommer det så att vi blir sjuka av det då? Alltså det är ju någonting som är helt snett här alltså. Och man behöver inte komplicera saker. Det handlar liksom inte om att man ska göra 400 knäböj och sådana här grejer. Utan det handlar om att leva liksom. Och liksom, ja, och inte behöva lägga all tid i hela världen på och stå och läsa innehållsförteckningar i affären liksom. Som man dessutom inte vet hur de förhåller sig till verkligheten, ska man väl fan tillägga också då. Jag menar, det var inte länge sedan som etylenoxidet dök upp. På menyerna, höll jag på att säga. Men, ja. Det här har hållits på, alltså. Det här är inte nytt. Det har hållit på på 30-talet. Då var ju alltså vetet 16-värt i genomet. Alltså, och sen 1945, då var det 45-värt. Ja, och stråna var kortare och mer tåliga och så vidare. Och så där. Men det var ju inte riktigt lika bra för upptaget till människor som kommer från den här klimatzonen. Det var nog räknat inte alls så bra. Av någon anledning. Men det hade aldrig existerat här. Vi var liksom inte avpassade för det där. På det viset. Det ska man också komma ihåg nu i det här läget. Det är många som har hållit på. Och som sagt. Om du behöver en booster efter att du blir fullvaxad. Och fortfarande behöver testa dig. När du är fullvaxad. Och fortfarande behöver mask när du är fullvaxad. Och fortfarande kan hamna på sjukhus efter att du har blivit fullvaxad. Då är det dags att inse att du har blivit lurad. Skulle man kunna säga sådär. Och det är ju ungefär så det ser ut. Det var på tal om styrkelyft alltså som det kom upp. Och ja, de som förstår det helt enkelt. Och vi får väl någonstans hoppas nu att människor tar lite mer fasta på det här. Och i talibanernas Afghanistan så finns det minskade pressfrihet. Och jag vet inte, finns det några västerländska medier där kanske som inte ska vara där och hålla på och påverka? För det handlar ju någonstans om att påverka den afghanska befolkningen också. Skulle det vara... kunna vara någonting som de här utländska medierna kanske skulle kunna ägna sig åt i så mått då? Skulle det kunna vara så? Ja, för det måste vara lättare att hålla Afghanistan på mattan med hjälp av med de afghanska medierna än att inte ha de afghanska medierna. Eller? Mm, men så då. Ja... vi är besvikna på de här signalerna inför morgondagen då, säger Ryssland då, och ja, Sergej Rybakov då, vice utrikesminister, säger så, och det kan man väl tycka är nog ganska rimligt, men det här kommer ju spetsa till så de närmsta dygnen. Det kommer ju bli en jävla dramatik alltså, och det får man ju ha någon förståelse för att, ja, nu kommer det hamna mellan skål och vägg i det här. Och någon massiv lockdown blev det ju inte här nu idag, vilket då var rätt många som faktiskt trodde att det skulle komma mer alltså. Och vi hade väl en idé om att det går gränsen vid skolan, för den är röd tråd nu alltså. Det där med att ungarna ska liksom, där det är känsligt för föräldrarna alltså. De kan gärna jobba hemifrån, men att hålla barnen ifrån skolan, det är någon, ger någon form av social effekt som inte är lyckad alltså. Det var helt säkert så. Och ja, vi kan konstatera att krisåtgärderna har
ökat ojämlikheten när det gäller ekonomin då i de här sammanhangen. Och det verkar ju vara lite grann så att helt enkelt verkar de som är välbesuttna ha blivit ännu mer välbesuttna. De andra brukar ha blivit ingenting utom mindre välbesuttna helt enkelt. Det är ju konstigt hur det kan bli så. Det kan ju vara någonting med det valutafinansiella systemets inneboende funktion och karaktär att göra, och att det blir faktiskt med ännu mer finansiell tillgångsprisinflation av det här bara. Och ingenting annat. Pengarna måste ju ta vägen någonstans. Och ja, huspriser och aktier har gått upp helt enkelt. Men när det konstateras botten är faktiskt rutten på det här. Det bygger på förtroende. Vi tror att den här båten flyter. Och sen när det ska visas om den flyter eller inte, så kan vi konstatera att den har nog ingen botten alls, noga räknat. Ups, vad tråkig historia det där. Ja, och den kommer snart alltså. Jaha, vidare då. Den här Alec Baldwin, han samarbetar med utredarna, påstås det då. Och ja, jag vet inte, det där, han vill inte lämna ifrån sin telefon. Vad är det där för något egentligen? Vad är det där för något? Det är också teater. Vad är det man vill åstadkomma för någonting? Mm. Han har ju spelat Donald Trump på sån här kvälls. Mm. Konstigt det där. Från det ena till det andra på något vis. Ja. Först så skickar ner den sittande presidenten. Sen blev man mordmisstänkt. Jaha. Och han sköt utan att spänna hanen på en single action revolver. Jaha, ja. Jaja. Så kan det ju bli naturligtvis. Jaha, svenska staten ska betala miljoner till Jehovas vittnen. Kan ju vara värt att notera då. Och man får väl från Jehovas vittnens sida hävdar man ju då sedan länge då att man ska inte rösta och man ska inte ta emot blodtransfusioner. Och man ska kunna välja själv då utan tvång eller påtryckningar. Och det fick man rätt i då mot den svenska staten. Men det kan man ju säga är lite speciellt. Finns det någon, går det här att applicera som exempel i något annat sammanhang kanske? Det skulle man kunna misstänka faktiskt. Men vi vet inte säkert såklart. Det gör vi ju inte. Och ja, vi har vårt gamla då underlivsporslin och hans förehavanden. Och frågan är vilka påföljder det blir av det där. Om man ska mäta det mellan skål och vägg till slut så här, och det här är en stingoperation alltihopa. Och antingen är det ju planerat eller också är det inte planerat. Och är det planerat, ja då är det ju en stingoperation. Det tror fan det. För man har, vad är det man har planerat annars för någonting då? Att allting bara skulle gå som det skulle, och så skulle det här liksom allmänna kaoset med allting, och det, då är det, vore det ju inte planerat. Det är bara så alltså. Ja, och ja, det kommer ju att bli lite sådär speciellt, men det här har ju gått så långt nu i utvecklingen för det här, så det, nu börjar det nästan se ut som att man hinner inte klart med Biden. Så. Det är ju en hel del kvar. Om man säger så här att valet 22, det är ju nu i november. Ja, och det har ju alla varit ganska tydliga med, kan man säga. Att om det då inte är åtgärdat de förutsättningar som rådde vid valet 20 här nu då. Ja, men då är det ingen idé att ha någon val 22. Så det är ju rätt mycket som ska på plats nu innan i det här. Men frågan är om Joe Bidens trovärdighet håller ända så. Det är ju en föga trovärdigt, helt enkelt. Och om vi tittar på hans son, man tittar med Burisma, man tittar med relationerna alltså både till Ukraina och Kazakstan i det här. Det verkar svårt alltså. Man måste ha in något nytt alltså. Och ja, vem, det blir ju inte Kamala Harris, det blir för mesigt tror jag. Och samtidigt blir det fan rätt yvigt med Hillary Clinton, det måste man ju säga alltså. Det vore ju just jävligt snyggt med Durham i faggorna sådär alltså. Ja, alltså det drar ju ihop sig till en final som heter duga. Det blir fyrverkeri alltså, det blir det hur som helst. Det tror du var oundvikligt nu. Det är helt säkert.
Det kommer att bli dramatiskt. Jaha, och som sagt, vi har en verkligt fantastisk framtid att se fram emot nu. Och ja, den här säkerhetschefen i Kazakstan alltså, som dessutom har business ihop med Hunter Biden. Det är ju bara för snyggt alltså. Det är bara för tjusigt. Och rollen då som Telia har spelat i de här sammanhangen när det kommer till de här länderna runt för detta Sovjetunionen eller randstaterna till Ryssland nu då. Det är ju anmärkningsvärt det här med Telia Carrier till exempel. Alltså det är ett bolag som har kontrollerat 65% av trafiken i kablarna alltså. Och som sitter ihop med Ericsson genom någonting som heter LMTL som inte finns längre, så jag går inte att googla på knappt. Och det var ingen liten verksamhet en gång i tiden det där. Men den finns utomlands fortfarande, men inte i Sverige. Och det kan man ju säga är lite speciellt alltså. Jaha, och det här litiumet som man hade i Serbien då, och ja, och Rio Tinto, det är ju en del i det här. Och det är naturligtvis så, man kan ju vända på det och säga, hur ska man förstå allt det här hela tiden? Man kan tänka sig så här, det är lite, om man vänder på det, när man gör 9-11 så är det så, ett av syftena är kriget mot terrorismen, det måste man ha sådär. Sen måste man säkra den här jävla narkotikaproduktionen i Afghanistan på något vis, så inte det där spårar ur nu med de här talibanmupparna liksom, som inte vill hålla på med knark liksom. Och det är så bara. Och sen så måste man då kanske göra så med ett annat dokument också i något sammanhang sådär, som handlar om ja, Black Eagle Trust Fund då, till exempel, och så vidare det här. Och det, ja, det blir en massa, så kan ju någon få en hacka också för att försäkra upp byggnaderna. Och sen kommer alla bråka om vilket av dem som var egentliga syftet med det här. Är ni med? Så alltså. Mm. Och det här är ju lite samma sak då, fast åt andra hållet då, när man spelar det här. Det finns, det är alltså, dels har de här, alltså man tar då utvinningskoncessionerna på mineral- och gruvverksamhet, så där fick Lundin Mining mycket av det då, till exempel. Under det här, när Restjugoslavien föll då. Och de konflikterna, och sen kom ju fredsförhandlaren, och ni känner till det här. Och han satt ju dessutom i styrelserna för det här. Eller bolag som fick koncessionerna och så vidare. Och det var den typen som slog på, ingen kände någon annan och så vidare. Och det är samma lirare då som Hillary Clinton vill, eller som George Soros säger till Hillary Clinton, att han ska skicka honom då till som förhandlare när det stökar till sig i Albanien. Ja, eller mäklare eller vad man nu ska kalla det för. Det vill säga någon ska tala om att nu har huset bestämt så här och nu gör ni så här. Allihopa. Ställer ni där borta på linjen och gör som ni låter sagda. Plats i korgen. Ja, det är ju lite speciellt. Och Atlas Copco är naturligtvis ett bolag som hänger ihop med det här Rio Tinto då. Det behöver inte vara liksom, så det spelar egentligen ingen roll vilket håll man går åt i det där. Det är ju liksom samma ändå då. Det är precis som det här med 9-11 då. Alltså, det är många saker, fast ändå samma sak. Och sen kommer då andra sidan tjafsa om vilken sak det är som är viktigast, för det är det viktiga att ha rätt då. Det går liksom inte att se de här, och det är precis som vi säger angående de här perspektiven då man får de här synergieffekterna av det där. Det här är lite samma sak fast tvärtom. Det är bara en spegelbild eller vad man ska säga av det. Det är ju lite som det. Och ja, vi får väl hoppas att det blir en trevlig vecka det här, kort sagt. Och jag vet inte om, ja, vi hade ju den här Magdalena Andersson som ska ta det också kanske, när hon hade en städare hemma som hon garanterade att hon hade betalat vit lön till. Det är ju inte nödvändigtvis så att de här människorna som har det här bolaget som håller på med den här städningen redovisar för Magdalena exakt hur de har betalat in vilka avgifter för vem. Det är inte jag säker på. Faktiskt, men hon är kanske säker på det. Och det är väl vackert så, för hon kunde ju faktiskt mer eller mindre garantera då att de hade betalat vitt. Ja. Men det kan de ju ha gjort.
Och det var inte så liksom att det där var ett skatteparadisbolag, liksom offshorebolag som gjorde kumriff av alltihopa liksom. Ja, kontant utan moms rakt ner i fickan alltså. Ja, nej, det var det inte. Jaha, men med det, kära vänner, så tror jag nog att vi har diskat av det här. Det tog en stund och ja, som sagt, det kommer nog inte bli sådär jättemycket kortare heller vad det lider under de närmsta veckorna. Det är nog inte så mycket att hoppas på. Jag tror att vi har en hel del att ta tag i det här. Och vi matar väl på helt enkelt. Vi kan inte göra så mycket annat. Vi har bara det till buds. Och vi vet att vi gör rätt. Vi vet att vi är på bollen på ett sätt som inga andra är. Det är inte vi som behöver följa amerikanerna nu. Nu är det amerikanerna som tittar på oss. Och det kommer in här. De börjar köra ut det vi säger. Och det är naturligtvis en riktigt stor vattendelare. Och sen har vi allt det här som händer på hela planeten. Där vi har vår gamla vanliga globalistfamilj som ingen vill prata om i det här landet. Och det gör vi så gärna istället. Med det, kära vänner, så säger väl vi tack så mycket för den här mysstunden. Och så hörs vi igen på måndag. Hej!